Men vi kanske inte behöver ta allt det där gamla. Vi kan bara visa att det finns där och det sitter förmodligen ihop. Ja, vi litar på att folk utforskar det där själva. Ja, det kan man ju säga. Du, vi är igång nu i alla fall. Ja, men svingra. <laughs> Tack för heads <laughs> Bra att jag har inte petade mig i näsan i alla fall. Ja, EU-val var det i alla fall också. EU-val har det varit det. Eh? Mm. mm. Och jag måste erkänna att min vana trogen så sket jag fullständigt i att ju. Ditt svin alltså. Mm, ja så. Alltså, ja, Ja, det är trevligt. Mm. Därför tycker jag om det. Ja. ja. ja du var iväg och röstade i kväll. Ja. Ja, sådär kanske. Sådär kanske. Sådär, sådär. Ja. Du, jag tror vi börjar med att säga att det är den 10 juni 2024. Det är en ny vecka och den veckan kommer bli händelserik alltså. Behöver. Så är det. det är helt säkert alltså. <laughs> den kan inte, inte inte bli händelserik. Nej, nej. Det finns inte. Nej, faktiskt inte. Och då, kära vänner, är det dags för ett Måndagsmys. Ja, så är det. Ja, och eh, ja, vi börjar väl med att tacka för det blir ju liksom idag, idag blir det idag blir det faktiskt eh, rätt mycket som ska knytas ihop. Fast det är väldigt tydligt alltså. Det är verkligen en, en talande optik nu alltså. Den fullkomligt vrölar ut vad det är de ska ha sagt. Liksom. i alla fall för den som hör och överrör med ja och det finns ju till de till som lyssnar med. men de hör inget liksom det... Ah, det är de det de, finns som de som tittar de som tittar men de ser inget. ingenting de tittar utan att se ja precis va? Mm, så är det mm. ja det, får... det av den allt tydligare optiken. För ja, de ska, de, de, de ska med precis bland falukorvar och kungligheter. <laughs> Så bland falukorvar och kungligheter. <laughs> ja, det är väl lite sådär alltså. Mm. Det det ja, till och med falukorvar och kungligheter i presentförpackning skulle man väl kunna drista sig till och dra det till va? Ja. Och på tal om kungligheter och, och, och karvar och så där och så har vi ju Jan är e. där. Han mår som en prins. Ja, men vi skulle ju ja, tack ja. tacka först. Ja. Tack. Ja. tack för att ni faktiskt hänger med på det här. Men Det är ju riktigt kul nu alltså, Det måste ni faktiskt känna att ni tycker. Alltså, det är, jag har svårt att se att, jag vet att ni gör det alltså. Jättemånga av er tycker att det här är hur roligt som helst just nu. Samtidigt som det finns en viss tragik i att det behöver gå så här långt. Men ja, som sagt, det är ju lite, lite självbekräftelse över det här nu när man ser det så tydligt. Va? Det, det, mm. och, och det vet jag att ni gör alltså nu. Och det, Många det, det, som det, tittar på oss ja, gör det. Ja, precis. Och det det, det har ju, gör nu också att nu kan vi ta lite snävare kurvor helt enkelt. Mm. Utan att gå en kull alltså. Det är faktiskt lite praktiskt och det märks väldigt, väldigt tydligt att vi har kommit till det stadiet nu. Och ni ska alltså ha det största av tack för att det utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld och att ni ja, går på Sich naturligtvis alltså och att ni fördjupar er på karlnordberg.se och hakar på Telegramtjänsten. Och det är fantastiskt att se den här utvecklingen som är nu hur det här knyts mm. ihop över hela planeten också. Och, och nu får man nästan vara lite halv... Ja. Svensk? Ja, så. Alltså. <laughs> nu, är vi, nu är vi där liksom att... Ja, vi är på Madeleine och prinsessbröllopet och var någon som hade fått avkraga sig, jag på sig. Jag inte riktigt, men var där och sprang runt utan gradbeteckningar på och, och ja, skattemyndigheten fick ju tillgång till Svenska kungahusets bokföringar i alla som helst sammanhang och där finns det väl en och annan, ja om inte sida så... <laughs> en och annan veta, vet man. Ja, men Så skulle man väl kunna säga. Ja det tror jag faktiskt. Ja. Men, men för den saken skull så, så var det ju lite större fiskar som skulle fångas med det nätet. Man måste så att säga slänga det i vattnet först. va och det gör man lämpligtvis från båten. Ja, inte ja. bara slänger det ut i, i havet i största allmänhet. Sådär, va? Äh, Visser, visserligen finns det ju flygfisk också men... Ja, ändå alltså. Jag tror det. Ja. Och, och ja, det var ju det där med flytten då till exempel. Men vi kommer ju tillbaka till det där nu. Och, och det verkar ju som någon har tänkt igenom det här väldigt, väldigt noga då. då. Mm. Kanske hjälp med datorhjälp. Så. Ja, tycker. det kan ju vara så. Det kan mycket, men... Ja. men för att få en ja, ska vi säga ingress eller start på det här så kanske vi ska prata om valkorvar och, och, och barnhems, barn, barnhem och narkotikahantering kanske kan vara en Just. grej också. Ja, det kan man prata om tyvärr. Mm. Och, och det gick ju där i EU-valet. På en del sätt men på andra sätt gick det väldigt bra tydligen. Och, eh, Janne Emanuel mår som en prins trots nederlaget alltså. Eh, ja det är inte alla prinsar som mår så bra kanske, inte vet jag. Och Han ska smälta det som har hänt då. Och, och, ja de lyckas inte nå sitt mål, nej. Och Sara sitter ju på ett lite märkligt vis. Hon på här... sitter alltid med fötterna på bordet, vad det verkar. Det är ingen ovanlig bild på henne den senaste. Nej. Jag har, inte nej, något det nej. I sina Jag har ju lite sådär om Madame i sådär. Men, men ja, som sagt, och det, det ligger väl i linje med den där så att säga optiken i bilderna, så alltså det här med, det förfallet var lite lättsinnigt helt enkelt. Ja, dels det och sen man kan väl säga det, det förefaller inte vara så mycket, vad ska vi säga, monetärmekanik. Det förefaller inte vara så mycket. Vi har ju den här filmen med henne och, och äh, vem som är hennes herre och såna här grejer. Mm. Mm. Jag vet inte, på den man... tiden hon var kristdemokrat. Ja just det, precis ja. Mm. Exakt. Ja, det går ja och, och, men det här var ju en lyckad tillställning så vitt jag förstår saken alltså och Expressen var på plats under valvakan och tidningen rapporterar om Falkorv, citronsorbet i snäckskal och eh, två partiföreträdare som plötsligt lämnade, plötsligt alltså lämnade festen. Eh, men det var inte så uppseendeväckande för det kanske mest uppseendeväckande var att Colombias first lady Veronica Al och president Gustavo Petrus, öster, dök upp på valvakan. Men det tycks ha varit ett misstag. Vi var inte, vi är inte ens bjudna. Vi råkade bara gå förbi och såg att det verkar vara en bra fest här. Så en person i sällskapet till Expressen, så det men, men Colombia. <laughs> så det kan bli. <laughs> ja. Jag vet inte, man, vad fan ska man säga, vad fan gör hon i med Sverige? Det, andra, man, det är ju en vittberest dam, kolla in hennes vike-sida lite grann. Ah, ja. Hon har ah. varit omkring sig de sista åren. Fanns det ingen mer att säga om det Nej Man kan lägga till en sak. Mm. Eriksson, som ja. etablerar sig i Colombia i slutet på 1800-talet. Undrar om hon vet det? Ja det kanske hon vet ju. Man vet ju inte. Ja. Jo, det, det var ju det. konstigt alltså. Och, och umgicks med Kinzu AB. Det, det är ju lite konstigt. Det är ju, det är ju Paul Krugmans verk. Ja. Den svensk okay. Nobelpris försedde. Paul Krugman, mm. kanske man ska tillägga. Mm. Klok säger några elakt. Mm. Not so <laughs> much, så, kanske. Folk är så stygga. <laughs> Jag vet inte. Uh, Men han mm. den jävla krogman han gick ut nu här i dagarna. Och så, så skulderna det. var inte så farliga? Uh, nej det var inga problem med det faktiskt ja, uh. Inga kymmer alls helt enkelt. Det, uh. det är bara dumna av bo. Uh. <laughs> och det var väl dagens PS som uh. Hon är ju van att umgås med kungligheter den här madamen alltså säga. Kan man utläsa av det. Hon har ju träffat några i alla det kanske finns som en röd tråd någonstans i det här tror jag. Det gör nog fan det som eftersom det trots allt handlar om pengar och mm. monetära monarkier. Mm. Ja. Mm. ja. Det är ju jättefantastiskt alltså, att det kan hänga ihop så här konstigt. Utan att någon har sagt något. Ja det är det utan att någon har sagt något. Det det, att det hänger ihop det är inte så konstigt. För Det finns bara en planet och den hänger ihop. Ja. jag gör ju mm. det. <laughs> Jag hörde det, det är därför det bara finns en. För att den hänger ihop. <laughs> alltså det är inte skitsvårt. Alltså. Nej, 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 nej. Ja det där är ju speciellt. Och sen har vi då, då Madde och... och Chris. Eh, ja, Chris då och Neil. Ja, mm. som sagt det. Och Neil är det. Ja, och Neil. Ja. Se garanterat eh, IRS som insiktsfull när prinsessparet där Uh, besluta att man ska flytta hem till Sverige och det är klart att det inte kanske ha så bra att si sitta i Sverige när det här spelar ut sig med, med, med uh, vad heter han? Uh, ja, han som egentligen är ryttmästarens son där och... Harry! Precis! Rude Harry! Ja... Uh. <laughs> uh. uh. Det där är ju lite konstigt. Då kanske det var bättre att de var i New York för då blir det ju på något vis lite lugnare i den delen när de här Panama-papper och allt vad fan det kommer upp. Och då kan man ju så att säga spara de delarna lite grann. Och, och lägga dem under en pågående utredning kanske från amerikanska skattemyndigheten och SEC. Tror du det finns alla pågående undersökningar? Ja, ja, ja. ja. <laughs> Jag tror, det jag, det, tror det. det. jag tror till och med att det finns några som är ganska avklarade redan. Ja, det, det behöver man kanske... Ja, det behöver de väl inte vara. Det kan man förda så långt som de behöver vara till dags ja, dato. Så, så, sen, sen, sen gör man bokslut på dem när, när man anser att mm. tiden är mogen. Och då kanske man måste ha ja, vidgat det här tillräckligt mycket för att få med tillräckligt mycket röta i de här utredningarna. Men det kan ju vara så alltså. Det kan vara så. Det är bra om man har lyckats göra så. så kan man säga. Ja, precis. Alltså, det kan vara lite strategiskt. Och det innebär väl att kungahuset har väl varit under hyfsad kontroll rätt länge. Och det kanske man med viss naturlighet kan föreställa sig att det borde ha varit fallet. Om det har, ja, i alla fall till någon blygsam promille varit på det sätt som vi beskriver att det har varit. Och skulle det att de vara har något lite med monetära system och sånt. <laughs> ja, men lite så. Något. Ja. ja. Och, och, och det är ju fantastiskt alltså, att se det här. Och jag undrar ju som sagt om, om det är så att... Kan det vara så att man har vaskat stålar i de här kungliga fonderna? Väl... Men tänk dig själv, Conny, om du är byråkrat på, på skatt, den lokala skattemyndigheten i Vänersborg liksom. Jag har väldigt svårt att tänka mig det, men okej okay då. Jag ja, också... Det har vi också när vi tittar på det, men ändå. Vi, vi anstränger oss lite och så tänker vi så här. Ja. Och då finns det Kungliga fonden då för hjälpande av hjälplösa barn. Ja, ja precis. på ja. Haiti mm. kanske till exempel. Eller något sånt där. Till exempel. Whatever. Mm. Kan det vara så liksom att... Eh, om eh, de här kungafonderna ger pengar till Hillary Clinton Foundation och Hillary Clinton Foundation klassas som en terroristfinansieringsorganisation. Hur blir ja. det då? Då blir det dåligt för de som står på namnen på de här fonderna. Mm, det kan ju vara så. Mm. Ja, det kan det vara. Och det är väl aldrig så att man har tvättat pengar då och, och sådana saker. typ kanske, ja. Men då kommer vi tillbaka till den här skattemyndigheten. Vem egentligen är byxad på skattemyndigheten att säga att eh, kunglighetens välgörenhetsfond för begärtansvärda ändamål ägnar sig åt eh, sketen penningvaskning liksom. Ja man kan väl säga om en lokal tjänsteman gick ut och såg det så kan man väl säga att hans karriär är ganska haft. <laughs> det, är bara det känns ju som att det ligger i farans riktning i alla fall. Det gör det definitivt. Jag skulle en sån gå ut och säga något om det så får han vara och om sig med livet. Ja Och som sagt under 11 år har naturligtvis IRS hunnit med en del i de här sammanhangen men som sagt Sida och, och Megan kom ju senare så det, man, man ska nog se det lite vidare än så ändå i alla fall. Det är nog ingen nackdel att ta med i beräkningen att det skulle kunna vara planerat. Nej det är nog ingen nackdel faktiskt. Det är inte så mycket slump som man gärna vill tro. Nej. Eller som många och, och, gärna vill tro. Och jag får för mig att det här var då, eh, ja, det här var ju 13 alltså. De gifte sig. De gifte sig ja. mm. När han sprang runt utan grogbeteckningar. Mm. Herr Jakob var det va? Mm. Ja. Mm. Har Chris... Det var ju en signalering men det inte var Har Chris en gjort en Megan? frågar Annika Nilsson det kan man väl utan, utan, <laughs> utan vidare spisning säger att det förefaller var så ja. Mm. ja. Det är Jag hoppas att det är så. Ja, för om det inte är så, då ligger vi lite pyrt här. Mm. Ja, det där är ju jättekonstigt. Ja, det, det, liksom, det blir lite stort på en gång det här faktiskt, måste man ju säga. Och, och kanske är det så att den här respekten för kungligheter är någonting man har använt sig av som Maktmedel, styrmedel gentemot befolkningen. Kanske? Mm. Kanske. Ja det kan jag. Jag har aldrig tänkt på det, men fan när du säger det. Ja, faktiskt. Ja, mm. ja och, och i Dagens Nyheter går ut att polisen kände igen misstänkt skydd på ögonen. Det är ju inte utan man tänker. Utan datorhjälp! Jag... <laughs> <laughs> ja, ja. Det, Och det, var, det var tydligen flera skarpsynta poliser där också. <kör> Okej, jag har inte läst artikeln. Så jag bara läser det. Ja, det var ju bra att polisen inte skriva, polisen kände igen misstänkt skydd med ögonen. Ja, det kan man ju i alla fall <laughs> säga förefaller rimligt. Ja, allt det här andra verkar mindre rimligt just nu. Alltså. <laughs> Hur som helst, igenkänd blev man av polisen. <skratt> <skratt> Ja det där är, är lite speciellt alltså. Fartkameror mm. kommer någon på eh, direkt alltså. Och betalterminaler och, och, och ja, ärliga blå ögon kommer upp här nu igen. Karin Holmberg där. Du hade hamnat i en diskussion om det där var det någon gång? Ja. veckan mm. tror jag. Mm, det tror jag kommer ihåg det faktiskt. Mm. Diskussion, det, det fanns ju något tv-program om som jag kommer ja, ihåg att det fanns det var ja. men jag har ingen aning om var det hamnade. Var det var nog en kvinnlig bedragerska där som var i farten. Okay. Sen kom ju ja. den här gamla käpphästen då, gammelgamla då, som jag har sagt att nu vi kommer få stå där. Men nu har vi tydligen stått här ganska länge och, och, och till och med börjat komma i mål med allt det här. Och, det här innebär då att nu kommer det snart ett, att va, ett val, alltså behöva göras gällande vad någon främst anser att den är för någonting då, förutom människa då, som inte är så viktigt att vara utan det gäller att vara något annat alltså. Och det är Dagens Nyheter som, och det är Nathan Schacher då, eller Schacher eller vad han heter. Eh, lag kan befria ortodoxa judar från värnplikt, växande bitterhet i Israel. Och, och det här är ju lite konstigt. Eller kanske inte alls så konstigt, kanske är liksom uh, Det måste väl ändå vara en religiös grej? Uh, och, jag tycker och, det. Ja, och, och det. Jag gäller... tycker inte om människor som springer runt och kallar sig för judar utan att vara religiösa. Det är som muslimer som springer runt och säger att de är muslimer utan att tro på det. Mm. Vad är det för jävla dumhet Lägg av! Ja. Ja. Jävla trams! Jim la ju upp ett fullkomligt toppenklipp där med Syga kiken. så du den? Nej. Nej, men det var någon från arabvärlden eller motsvarande regioner alltså, i, ja, som tyckte att Svenne Hora skulle ställa sig på knä och syga kyken på honom okay. ja, ja. Och, och Jag vet fan alltså. Det, det, jag har alltid misstänkt att de här eh, ja, marknadskommunikatörerna på Sverigedemokraterna är lite mutade helt enkelt. Alltså. Påverkningsbara. Ja, men de, har, de verkar inte hela tiden ha klart för sig exakt vad som, ska, vad som ska ge det bästa mediala genomslaget. Det med reflexiv kontroll är definitivt inte deras grej. Det är inte deras specialgrej. Nej. Nej. Hur som helst, så på måndag väntas Knesset börja behandla lagen som befriar Israels ultraortodoxa judar, nära 14 procent av befolkningen, från värnplikt. Att detta sker samtidigt som försvaret i akut behov av stridande hundratals soldater dödats i Gaza-kriget vållar en stor bitterhet bland den övriga befolkningen. I, i Ramon, en mors av kooperativt jordbruk, alltså. I, i Mellesta Israel går ingen utanför dörren obeväpnad, barnen får inte längre gå till skolan, de måste skjutsas och, och väggarna är fulla med kulor och de tusen invånarna har lärt sig att sova vidare trots smattret av automateld. Detta äger inte rum i inte han och inte vid Libanongränsen utan mitt i Israel. Det som skjuter är Hamas och, och de här indirekt eldexperterna. Ja. Och islamiska Jihad från de palestinska... Jihad, ja, inte det där muslimska brödraskapet Khashoggi-familjen, Benghazi-gate och så vidare? Jo, det är det nog förresten. Mm från de palestinska byarna Silat och al yamun och staden Jenins flyktingläger. Mellan Ramon och de palestinska orterna löper stängslet mellan Israel och den ockuperade Västbanken. På många ställen är det trasigt och rostigt, ett dåligt skämt jämfört med moderna hinder som utmed Gazaremsan som Hamas rev upp den 7 oktober. Eh, fram till i maj hölls dessa gränssnitt av 250 israeliska soldater men nu av de alla utav fyra flyttade till Gaza eller nordgränsen. Ni får patrullera själva, sa man till oss då. Eh, det berättar A-58 som leder hemvärnet i byn. Vi har tilldelats gamla vapen, långa obekväma m 16 ungefär från Vietnamkrigets dagar. Sådana som ingen stridande förband använder längre. Hamas har mycket moderna grejer. Eh, ja, Men vem finansierar Hamas då? Tror jag. Mm, det kan man fråga sig. kanske han eh, Gardell där, vad heter han? Inte Jonas Nej. och inte Christer utan... Jag tror vi tog upp honom förra gången. Ja, kan det, ha ja det gjorde vi, men jag kommer fortfarande mm. inte ihåg. Mm. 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 Ja, vi får se vi kommer mm. på det då. Mm. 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 Situationen i Ramon är ett av de många exempel på ett stort och växande bekymmer för Israels försvarsplanerare. Efter drygt sju månader strider är de israeliska maktstyrkorna slitna och räcker inte till. Många reservister har varit i strid, och nästan oavbrutet, sedan i oktober. Landets ekonomi, som ska klara sig utan tiotals mobiliserade experter, företagare och hantverkare, är lika ansträngd. Israels försvar, fullt mobiliserat, består av nära 600 000 personer. En så hög beredskap går bara att upprätthålla ett par veckor. och dessa är mellan 150 000 och 200 000 stridande. Den är där siffran är hemlig, såklart. För att kunna hålla stånd mot attacker från alla fiender samtidigt behövs enligt experterna ytterligare två stridande divisioner, nära 40 000 personer. Det är fler än Sverige, inklusive hemvärnet, kan ställa upp. Det är kanske man ska minnas i det här. De ortodoxa judarna utgör 1, eller 14 procent av Israels befolkning och har hittills befriats från värnplikt. Alltså, det finns nog med folk i vapenförhållande, men här stöder, stöter det mesta ihop med ett annat stort israeliskt dilemma. De ultraortodoxa judarnas privilegier. Hittills har de befrias från värnplikt. Och politiker och myndigheter har avstått från att kalla in välmedvetna om att de hellre skulle gå i fängelse och tvingas. Men nu har högsta domstolen givit politikerna order om vissa folkgrupper ska särbehandlas så måste en lag stiftas om detta minoritetslagstiftning och särlagsbehandling. Och... <laughs> de kan ju titta på det finns några bra exempel på det eller avskräckande, det gör det. avskräckande ja. exempel kanske man ska säga. De kan ju titta på så själva, de har ju haft det länge. Mm. Men de har haft ortodoxa judar från start eller? Det blir inte mycket israel utan dem Nej, så kan man säga. <laughs> Premiärminister Benjamin Netanyahu inser det osunda och orättvisa i sån lagstiftning men hans koalition hänger på de bägge är ultraortodoxa partier som gynnas. Ämnet är så eldfängt att det inte är säkert att lagen antas. Flera personer i Netanyahus parti Likud, bland dem försvarsminister Yoav Gallant, vägrar, eller Gallant rösta. De vägrar att rösta för den här. Alltså. Det var Israels första premiärminister, socialdemokraten David Ben-Gurion, som befriade ett fåtal ortodoxa från värnplikt på villkor att de bedrev religiösa studier. De ortodoxa svårt decimerade under förintelsen var då en mycket liten del av befolkningen. Vad konstigt, vad beror det på, Conny? Jag har ingen aning vad det kan bero på. Kan det bero på att de ortodoxa kanske inte var så pigga på att det skulle bli någon stat i Israel? De, var, de är det ju inte nu så de var väl inte då här hade, Eller ska, vi kan ju vända på det och säga så här. Hade det inte sett åtminstone en lite smula konstigt ut om det inte hade funnits en enda religiös människa som kallade sig för jude? I judarnas land? Jo det hade jävla <laughs> Oh. Det hade så märkligt ut. Ja, oh. alltså. Det hade ja. inte ens gått hem med den här världen. Nej, det hade inte gått klart. Alltså. Så det var nödvändigt, helt enkelt. Mm. Det var Israels första premiärminister. Alltså. Mm. Det var från början, med andra ord. Det är där den djupa staten har alltid från. bestämt, på något vis, verkar det Detta är... Ja, och, och, och det får man väl acceptera, att de håller sin religion främst. Det är väl inget konstigt. Ja, det är väl inte ovanligt bland religiösa människor. att det är deras De går i döden är för sin ja, jag säger inget om det. Ja, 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 men Är de beredda att gå i döden för sin tro så är det ju så. Liksom. Ja, ja, visst. Mm. Och liksom. Jag, jag kan inte annat än beundra det. Ska du tro på något så för fan gå all-in. Så, så, ja. så utforska det så långt det går. Ja. Jättekonstigt, alltså. Ja, förintelse var då en mycket liten del av befolkningen. Alltså, ja. Blev det? Sa du förintelsen? Var en mycket Nej, det blev, del. De, de, de blev en mycket liten ah, del av genom förintelsen. Ja, mm. Det innebär att man tycks på något vis ha gett sig på de religiösa. Det mm. var man nog lite tvungen till faktiskt om man nu hade planerat att det skulle bli mm. som det blev. Ja, men så, va? Mm. Mm. Och, eh, det är liksom, ja, men jag har alltså dessa partier 18 och nästan 120 mandat och en unik maktställning i blockpolitiken. Detta är en av de få israeliska stridsfrågor där allmänheten inte är splittrad i två läger. Få unga som skänker två år kvinnor eller nära tre år män av sina bästa år till försvaret och få av deras föräldrar kan svälja orättvisan deras jämnåriga bland de ultraortodoxa inte bara slipper riskera livet, nej, de har tack vare sitt politiska inflytande minst lika generösa socialbidrag och studiestöd som soldaterna. Ja, det blir ju det om man bygger hela skiten på en lögn alltså. Ja. Du är ju tvungen att underhålla det där. Mm. Mm. Och vad ska de... Det är tack... som är det värsta med lögner, för de Och vad finns det att gnälla på att de här människorna följer sin tro och sina Ja, traktat eller vad man ska det för. Ja, nej, mm. men de måste du få dem. Sin tro, instruktionsbok men... alltså. Ja, ja, visst. Ja. Det där är ju konstigt. Mm -hmm. Just nu då? Döda och sårade rapporteras varje dag och många tusen sårande linkar fram på gatorna. Nu har frågan blivit explosiv. Israels militärer och dess politiker skulle vilja attackera Hisbollah i Libanon på bred front. Den shiitiska milisens beskjutning har förvandlat norra Israel till ett ingenmansland och många av dem evakuerade i Men så länge Gazakriget fortsätter går det inte att ta, rikta maximal kraft mot Hisbollah som har 40 000 stridande och är en stormakt i fråga om missiler. Om de ortodoxa definitivt befrias från värnplikt så måste värnpliktstiden höjas till fyra år. För andra män och alla under 50 kommer att behöva göra två månaders repetitionsutbildningar per år. Detta visar studier som skulle påverka många unga och deras familjer att lämna landet. Det finns inget i judendomen eller i Bibeln som hindrar troende att bära vapen. Nej, det finns förmodligen ingenting i judendomen eller bibeln som tvingar dem att vara vapen heller. Så är det. Mm. det är klart. Man kan ju skriva lite olika bara. Men de ortodoxa mm. politiska partierna då, som har varit vågmästare i de flesta regeringar sedan 77 lockar väljare dels med befrielse från värnplikt och dels med höga socialbidrag. De många bidragen har som resultat att eh, hälften eller endast hälften av de ortodoxa männen arbetar. Bland de ortodoxa kvinnorna är sysselsättningen dock hög. De ortodoxa utgör 14 procent eller drygt 1,3 miljoner av den israeliska befolkningen. Ja, vi har väl sagt det ganska mycket tror jag, i våra försvar här. Vem är det egentligen som har haft problem med de här skruvlockarna och varför? Mycket bra fråga. Vem är det som gör de här äh, övergreppsfilmerna? De, de övergrepp på små barn får man höra då. Och vem är det mm. möjligen som lägger ut de här filmerna då du? Tror? Jag tror det finns någon som upplever sig ha något att tjäna på det. Det är svårt att se att de ja. tycker har, har, Känner du till någon eh, part i det här just nu? Alltså, eller något intresse som skulle tjäna mer på det än just i den här frågan i Israel? Det gör inte Jan? Är <går> inte det en väldigt ledande fråga? Jo det kan man säga. Ja, det är ju nazisterna då förstås. Alltså. Ja, de, ja de ja. Man kan säga så här. Ju, ju mer de ortodoxa judarna i Israel vägrar att bära vapen. Desto högre måste de andra skrika om nazismen. Mm. Så, så kan man, så man det säga. Är det ju faktiskt, ja. Man får ta vad man har som Kajsa sa. <går> ja. Står inget annat till bud så gör du inte det. Ja. Ja det där är ju lite, lite kul faktiskt. Det är ju lite kul på sätt och vis men igen som du sa, det är ju en väldigt tragisk klangbotten. Ja visst! Så är det ju va. Det är gott att se att det händer det man har att se då ändå. För det måste till. Ja. Och, och Mondo där, höjdhopparmondo, det är nästan så det blir ett G här alltså. Och, och då är det inte godkänt alltså. Utan, <laughs> ja, man, man undrar ju lite liksom, så, vad, vad idrottar karn för egentligen? Karn och karn men i alla fall killen. Ja, det här med att veta hut liksom. Det, det är ju ingen svensk. Att säga att man är humanitär stormakt och jättesnäll och så det är en sak alltså. Det är inte att veta ut. <laughs> det kan man säga. Så kan man säga utan vidare dessutom. Jag blir lite brydd alltså. Det måste jag säga i det här. Ja, jag vet inte, jag vet Jag förstod att han hoppar höjdhopp den här för jag skumma lite men jag orkade ja, inte. Det var inte handla. så roligt i det där med höjdhoppet Det är inte så viktigt heller verkar det som. Okej, okay, vad är det som är viktigt för honom? Varför tävlar han då? För han tävlar eller? Ja, han hoppas på stor publik alltså. Han tycker det är roligare då. så det är bättre. Okay. Än det. Nogare, kan han, inte. Han, ja. han behöver många att imponera på? Ja, eller bli beundrad av eller bekräftelse. Mm. Och jag vet det fan alltså. Han kan ju bli advokat kanske. <laughs> Det, det var taskigt sagt. Ja. Vad sa Donald Trump om advokater och vad sa greve Malcolm om advokater? Donald Trump ja, han, han så... sa i alla fall att eh, det finns ingen advokat som motstår eh, berömmelse och pengar. Det sa Donald Trump. Ja. Vad sa greve ja, Malcolm? Han sa att det var parasiter på samhällskroppen. Ja, mm. Ja, jag vet inte. Och jag vet det det inte, de är väl bägge två i mångt och mycket. Ja. Men med det vilka hela, et, hela etablissemanget med befolkningarna? Mm. är ju för fan parasiter på samhällskroppen. Det är ju det vi äter oss själva utan att begripa vad vi är. Mm. Och, och Man kan väl säga så här, kan Backlund tog det på en kort rad. så alltså här, om ingen annan kan se höjdhoppet, alltså. spelar det någon roll då? Hur många skulle hoppa höjdhopp samma på ja, ja. Ja, ja. Mm. Det var precis den jag ville ha. Faktiskt, mm. jag sittade där och träffade. Därför jag att, att nu kan vi ta lite genare väg alltså. Mm. Det är trevligt, tycker jag. Otroligt glädjande. Och, och fint kvitto på var vi är någonstans. Alltså, och det här med att bröd och skådespelsindustrin liksom ska hållas under armarna för ja, en massa, ja, vad vi ska kalla dem för alltså lirare då ska få sin bekräftelse. Mm. Men vilken nytta gör det här? Vilken samhällsnytta gör det här? Ja. Ja. Det kan man fråga alltså. Det är en väldigt bra fråga. Jag bara? ska det vara samhällsnytta eller konsekvenserna? det blir en jävla massa åskådare. Du får en massa människor som sitter still och tittar på en som rör sig. Mm. Är det samhällsnytta? Nej. Det är det ju inte. Det. I den här gamla historier två gamla polare som möttes och den ena och frågade Vad håller håller på med någon idrott nu. Ja oh, för fan sa den andra, jag håller på med det är boxning, det är fotboll, det är, isocker, det är tennis det är tennis. Undrar hur fan orkar du? Jag köper alltid sitt plats. Jaha. <laughs> mm. Ja. Och, och situationen i USA? Jag vet inte, förvärras den eller förbättras den? <laughs> Det är en fråga om perspektiv. Jag tycker den förbättras. Nej, det tycker jag också. Men jag är, jag är än så länge i minoritet här i världen att tycka det. Mm. Men jag, men det, kommer det jag tycker det är jättebra nu alltså. Ja, ja absolut. Mm. jag har inget att klaga mot. Tiden Alex... är fan min gud snart. Kan ja, det, det, det. Alex Schulman. Ja, mycket speciell idag alltså. Och, Men ändå ganska väl maskerad. Och Han skriver så här idag, jag vet inte hur många gånger jag sett det här nu. Eh, olika versioner på samma scen. Eh, på en och samma scen. En slags upprepad urhändelse som sammanfattar Joe Bidens presidentskap. Han stapplar runt ur ett flygplan. Alla följer honom med blicken när han nästan ramlar i trappan och han tar människor i hand med en blick som avslöjar att han inte riktigt vet vem det är han hälsar på. Sen vimsar han runt på flygfältet och går åt fel håll. Håller på att gå rakt in i en general som hälsar och hälsar på fel person. Eh, han vänder sig åt andra hållet, håller tal som tycks experimentiella, experimentiella eh, bara fragment. Det är ord och det låter som meningar men det är något annat. Och när han till slut säger något som man faktiskt förstår så är det en helt Ja, det är helt enkelt fel. Han påstår sig vara ett land som han inte befinner sig i tillsammans med en president som varit död i 20 år. Han tackar fel person och, och sen går han in i fel helikopter och är borta. Ja. Ända sen Joe Biden blev president är sådana här nyheter som vi oftast nås av. Ja. Händelser där, där han varit snurrig igen. Fall och felsägningar. Biden går in i en flagga. Biden tog fel på Macron och Mitterrand. Biden pratar varmt om döda kollegor som vore de i rummet. Biden faller från en cykel. Biden faller i en trappa. Och varje gång presenteras nyheterna om Bidens förvirring som om det vore något roligt. Det kan vara körigt att hålla koll på gubben när man, ute på när man är ute på resa. Fråga bara Jill Biden. Så inleds Expressens reportage om när Joe Biden häromdagen var i Normandie för att högtidlighålla 80-årsdagen för dagen D. Alla tittar åt ett annat håll, men det syns. De håller koll på honom i ögonvrån. Ser vad han ska hitta på nu. Ja, det är alltså senilitet gjort till underhållning. Eh, ja, eller... Eh, mm, upplysning. Ja, eller upplysning. Det får man ju bedöma kanske här. Ja, mm. Om man ska vara krass, eh, alltså, och, och tanken är, antar jag, eh, att man ska tycka det är kul att se hans förvirring. Men jag har lätt att hålla mig för skratt. i är att se honom vandra runt. De flesta verkar tycka att det är som att hela arrangemanget håller andan och hoppas att han, att han inte ska gå fel och säga fel och det här. Alla tittar åt ett annat håll. Men det syns. De håller koll på honom i ögonvrån alltså. ja. Och så kommer fadäserna som kablas ut. Han tycks nicka till ett par gånger under ceremonin. Han försöker sätta sig på en stol utan framgång. Han, han står utanför en kortege och ser förvirrad ut. Den mest isande stunden är väl när han står med sin fru tillsammans med presidentparet Macron och plötsligt utan rimliga förklaring vänder han sig helt om och tittar åt fel håll. Och Långsamt, som en slags sympati med den förvirrade, vänder sig Macron och de andra åt samma galna håll och där står de fyra och tittar ut i universum. Tittar på ingenting! Ja, Jill Biden håller sin man i handen, eskorterar honom sedan varsamt därifrån och omvärlden, omvärlden förfasas, men framförallt så skrattar den. Ja, det kan vara körigt att hålla koll på gubben, men snart är det väl ändå dags för att på allvar problematisera vad som händer, det som händer mitt framför oss. Ett val som närmar sig. Vi har många som tänkt att det kan, kommer aldrig och kan aldrig ske. Alltså det kommer hända så mycket saker, så mycket vatten under broarna. Det kan aldrig hända att de där två står mot varandra igen i en valrörelse. Men det är dags att inse att om bara några månader ska världens viktigaste val avgöras. Det står mellan en senil åldring och en rasande gammal man. Vi kommer att få leva med resultatet. Ja, jag vet inte. Frågan måste bli nu alltså, vem är det som styr USA? En annan observation mm. man kan, kan dra från det här det är att Kylman han verkar ändå kolla internationell media. För man mm. har inte skrivit ihjäl sig om alla underlivets porslin mm. Ja, Schulman lär, ja, det är Schulman lär ju till och med uttryckt att det är med visst motstånd jag får erkänna att Trump kanske inte är så dum trots allt. Ja... <laughs> Det var ju lite surt kan jag tänka mig. Ja, jag vet mm. inte. Ja. Men man kan se det som att ja, många människor har speglar väl hur många människor faktiskt befinner sig nu i sina tankar, mm. i sin upplevelse av allt det här. Det skulle jag kunna tro. Ja. ja, ett historiskt misslyckande för Sverigedemokraterna i det här nu med EU-valet. Oj då. Mm. Oj, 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 vojne, vojne, ja. Vad är det de har misslyckats med? Då? Jag vet de har inte jag. Det, med. det gick ju bakåt där. Alltså. Men, men jag tog, istället för att dra ur artikeln så eh, skrev jag så här då. SDs pöbelklacksmentalitet gör partiet till en tom presentkartong. Men det vet, eller det vet Steve Bannon. Ja, han håller noga SD under uppsikt sa han ju redan för länge, länge, länge sedan alltså. Mm. Man kanske har slutat med det är sedan dess. Det var bara ja. då. Och, och då lägger man till då kanske herr Talmans gestaltning av Jimmy Åkesson där och, och Jimmys analytiska förmågor. Till exempel han säger så här, men jag tycker inte... Och han, ja, han tycker mer om enkla saker så sådär. Alltså. Mm. Och, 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 och det här, den här skroderande klacken liksom. Gapande. Mm. Ja. Som apberget på en fotbollsstadion. Ja, nu? ja pöbelmentaliteten. Ja. Frågan är väl liksom om det är särskilt lämpligt. Jag tror det finns sådana exempel historiskt sett när man hetsar befolkningen så här i olika sammanhang. Ja, jag har hört talas om ett i alla fall. Men det kan ja. finnas något tid, kanske. Ja. Och, och det, det var ju ändå ett stort bedrägeri alltså. Skulle det här kunna ha varit ett bedrägeri också kanske? Man samlar ihop de här. Och, och gör en tom kartong, en presentförpackning av det här alltså. Och, och när väl så är dags i tiden så kommer man kanske stöpa om det här till något annat. Då kan man ju fylla den presentkartongen med något med innehåll. Ja men precis ja, exakt. Mm. Och vet du vad? Jag... Innehållet nu är ju bara tomhet. För fan. Ja. Och, och, och det där är ju lite speciellt och, och, och miljörörelsen gick ju starkt framåt. och... Men en annan detalj, en, re, en juridisk teknikalitet som man kanske inte tänker på direkt i det här. Och Vad spelar det där för roll? då? Ja, vi skulle ju kunna säga så här att det krävs ju vissa eller en viss formalia för att ändra på grundlagar. Det vet du. Så är det. Ja. Mellanliggande val och grejer. Just precis, ja. Mm. Mm. Det är ju det, alltså. Mm. Och, och Det skulle man ju möjligtvis kunna inte vet jag, men dra nytta av. Man skulle kunna ta, ha med det i planeringen framåt, mm, när man planerar. Mm, <laughs> det skulle mm. man kunna. Vara. Och för att det här inte ska kunna gå fel då och, och ja, de här äh, ja, tomkartongen ska få för sig att den är fylld med vettiga saker. Mm. Då kanske det är bra att det finns en viss förvaltningsassistans på plats. Och ja, det är inget jag har något emot. Jag önskar att vi hade kunnat klara oss utan, men det tvivlar jag starkt på. Ja, det, att... det Det, att det är ju som alla. att säga så här, att det, det, i ljuset av Det var någon där i, i södra västkusten någonstans, va? Någon sverigedemokrat som åkte på och så här. Det verkar Om man, om man att säga, ska hoppas på det egentligen, eller i någon egentlig mening så får man ju hoppas då att Sverigedemokraterna är så sanerade och att de verkligen har koll på vad den djupa staten är för någonting och att de medvetet har gjort de här valen och överväganden och ställningsdagarna som man har gjort då med avseende på att det här måste stöpas om totalt och det går liksom inte att vara eh, positivt till kungafamiljer eller positivt, man kan väl vara indifferent då men det är liksom ingen hållbar grej om vi måste Kanske rent av skaffa och sen göra en republik av det här. Och det går ju att göra lagstiftningsmässigt då, så att säga. Om lagstiftaren har den meningen och syftet med sin verksamhet. Då behöver det, det inte det bli en massa fokke. jävla våldsamheter att skita. Alltså det går ju att göra den ordnade vägen. Liksom. Mm. Ja, och då verkar det som att det ligger lite i... Ja, i tiden nästan det här som I sker. I ja. ja. Det ser det ut som det är planerat rent, ut, rent utav. Alltså. Det finns nog en tanke för ett gäng decennier framåt för det här landet och den här befolkningen. Mm. Hos dem som planerar. Och det, det, ja det tror jag och det, den tanken är nog grundad på den historia som har förevarit alltså, i det här landet. Det får vi verkligen hoppas. Och vi hoppas dessutom att den är grundad på ja. det här med upplysning och mm. vidare ledning och sådär. Ja. och det är det väl troligtvis. Ja, men det, det är svårt att se att det inte förhåller sig på det här sättet. Det blir bara tydligare Bra. och tydligare. Och, och Teresa Küchler drar en lans för tydlighetens skull här nu i optiken. Men, men det gäller ju att man förstår att det är det hon gör också då i så fall. Mm. Faktiskt. Var finns kärnan? Undrade jag lite blygt där i starten. Så här skriver Teresa då. I söndagens EU-val gick det åt andra hållet. I Tyskland, i land med den mest tongivande miljö och klimatrörelsen i hela unionen, tappade de gröna tiotal stolar i Bryssel. De franska tappade sju mandat, från 12 till 5. Partiets sämsta resultat på 30 år. Nästan bara Sverige. Ett land som stuckit ut rejält från andra urländer med ett stort fokus på miljö och klimatfrågor i valdebatten gick MP framåt. Tänka sig! Ja, det är konstigt. Mm. Var kommer den här miljörörelsen Men han Arrheniusz var väl äldre än vad eh, många miljörörelser i andra länder i alla fall, Så kan vi säga. Mm. Mm. Ja, det är svårt nog. Men den kanske största insikten om europeisk politik som detta EU-val ger er att inget, verkligen inget, ser ut att kunna stoppa den så kallade ytterhögern och, och dess mest extrema partiers framfart. Alternativ för Deutschland, AFD, blev näst största parti i Tyskland för bara några veckor sedan. Sen kastades AFD ut ur sin samarbetsgrupp i Bryssel av ingen annan än Marine Le Pen. Marine Le Pen, ja! Hade inte hon strul med sin farsa? Jo. Jo, det hade hon, ja. Han var väl mera lik då, om vi ska kalla det för... Ja, pöbelklacksmentaliteten. Den uppfattningen har jag utan att vara görligt i hans mm, framfart. Men jag, jag, lo, jag, jag lovar att jag är... Eh, Mer insatt i det han var i ja Ja, det tror jag. Mm. Mm. Eh, droppen som fick Le Pens bägare att rinna över var en intervju med AFDs toppkandidat Maximilian Kra Där han gjorde apologetiska uttalanden om Adolf Hitlers kamporganisation SS. En av Maximilian Kras assistenter misstänkt samtidigt ha varit agent för Kinas säkerhetstjänst och, och nummer två på AFDs kandidatlista till EU-valet Peter Byström... Jag hade han hetat Byström, då hade jag... mm. men, men i alla fall Misstänkt för att ha tagit emot 20 000 euro från Kreml för att sprida rysk propaganda. Och, och, och Det kan man väl säga. Det är klart att Kreml ger sig ut och mutar de här. Det tror väl fan det. De sätter ju inte landet... Om de kan så gör de. Ja, men inte bara så. utan jag tänker så här, det, det har väl varit lite drive kring de här i Sverige också och Sverigedemokraterna och så har det inte varit det tror jag. om det här med med de med, ja finansieringen där och såna här konstiga grejer. Magdalena har det i och såna här bilar. Men, men samtidigt så är det ju så att om omvärlden vill förändra situationen i Sverige. Mm. Och det verkar ju önskvärt eftersom. Men då krävs det ju också att de som ska utgöra den förändringen faktiskt utgör den också och inte så första som sker och springer och tar emot muter för främmande maktsräkning. Det verkar ju helt... Nej, det, är, ja, ja, det, är, det går inte att säga emot. Ja, men vad blir det Nej, för jävla det. tillförlitlig eh, mm. samarbetspartner för omvärlden? Det är med finansieringen, alltid... Oro, vad fan. All finansiering ska vara transparent, inte minst i politiska sammanhang. Ja, men det kan man ju tycka. Det kan man absolut. Ja. Man, kan också, man kan också fråga sig varför är det inte det? Hur kommer det sig? Ja det kan man fråga sig. Du. Det kan man. Hur kommer det sig? Ja, ja men systemet det, var, det, ja, det infördes ju inte igår om man säger som så. Alltså, Nej. Hur, kom, hur kommer det sig att vi inte har kommit dit att det är så? Mm. Ja men, men spionerier för Ryssland och Kina ursäktade av nazityska styrkor var alltså inte nog för att få AFDs anhängare byta fot inför valet. Det kan man säga så här, det är inget styrketecken för... För, för det var ju trots allt så att var det någon jävla organisation som var genomkorrumperad så var det väl ändå nazismen. Och det kan man säga. Det behöver lite inte... Den enda som möjligtvis var likvärdigt korrumperad i alla fall det var väl kommunismen, konstigt nog. Ja. Och om man säger så här, hade de möjligen någon form av gemensam livmoder de där två jävla gängen? Det är en bra fråga. Det är, den ska man ställa sig och kolla upp. Ja. ja, det där är konstigt alltså. Om både Emmanuel Macron i Frankrike och Olaf Scholz i Tyskland måste ta större hänsyn till öppenhet EU-kritiska, till och med EU-fientliga partier på hemmaplan, så kastar det rejält med grus i EU-samarbetet. En av AFDs partiledare, Alice Weidel, Le Weidel, har sagt att hon vill ha en folkomröstning om Tyskland ska lämna unionen. Ja, ja, kan det vara tanken här, tror Jag vet inte. Har ni sagt något om EU och NATO och Israel och sådär? Jag har inte sagt något, du har sagt en del, jag säger aldrig det Nej, äh, precis. Utan Tyskland och Frankrike som pådrivande länder sker inte så mycket i samarbete kommer det resa fram till. Och det, det kan man väl konstatera mm. utan vidare spisning att det så är det ju. Mm. Ja, tror man har räknat ut det här för länge sedan? Ja, det där har varit välkänt, om en fan innan 1900-talet började. Mm. Ja, men så är det, va? Mm. Ja. ja, faktiskt. Ja. Och, och som sagt Putins vän kan sänka franskt stöd. Svenska Dagbladet går vidare i samma anda då. Och Macrons beslut om att utlösa nyval kom överraskande kan det äventyra Europas uppslutning kring Ukraina och chanserna att stå emot rysk framryckning i kriget. Emmanuel Macron han upplöser alltså parlamentet utlöser nyval. Och varför då? då? Det är också helt oplanerat. Ja, naturligtvis. Ja, ja. Macron, ans Macron, Macron anser att han inte kan ignorera kvällens valresultat. Marin Le Pens ytterhögerparti Nationell Samling ser ut att bli dubbelt så stort som hans parti. Framgången för Le Pen speglar ett utbrett missnöje med den sittande regeringen och presidenten. Även om det är ett val som riktar sig till Europaparlamentet rapporterar franska medier Macron väljer därför att låta folket avgöra vem det som ska styra landet. Det kanske var bestämt redan innan att det skulle bli så. Alltså. Man mm. vet ju aldrig. Nä, han utlyser nuvarande 30 juni också och en andra valomgång den 7 juli. Marie Le Pen förklarade jublande på söndagskvällen att vi är redo att regera, försvara Frankrike och sätta stopp för massinvandringen. Vad betyder det här för Europa då? Det här bedöms skaka om ett Europa, Europas största och viktigaste länder samt öppna dörren för ett nationalistiskt ytterhögerparti till makten. Det innebär enligt president Macron en fara, inte bara för vår nation utan också för vårt Europa och för Frankrikes plats i Europa och världen. Ja, men om man från fransk sida sitter fortfarande och själv eh, skattepengar från Afrika. Mm. Eh, är, det någon, är det oväntat då, eller är det, borde det inte vara så att det är dags att... Eh, ja, en fara för Europa och Frankrikes plats i Europa och i världen. Ja, det kan man ju säga. Det kan man Om man ser till sin ja. egen nytta. Ja. Mm. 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 Ja. Och om Nationell samling i sommar vinner det franska nyvalet innebär det att, om, att Europa, Europas högersväng förstärks med invandrarfientliga tongångar samt att Europas stöd till Ukraina kan äventyras enligt analytiker. Och hur kan det påverka stödet till Ukraina? Eller först ska jag kanske säga så här, men de, de här äh, migrationsrörelserna där det, mm. det blir ju lite grann som i Sverigedemokraterna alltså. No, no. Jävla, jävla svartskallar ut med islam. Liksom. No, no. Ja. Mm. Men in, ut med in, den och den gruppen människor så löser sig allt. Nej, no. no. det gör det inte. Men det, och liksom kategoriskt vägra befatta sig med frågeställningen om, eller problemformuleringen om att det här systemet är faktiskt skuldmättat. Alla de här ja. grejerna vi ser det är konsekvenser av mm. att man har försökt dölja den mekaniska funktionen i det här. Ja, och då insistera på att fortsätta och valsa runt i dessa jävla kulisser. Ja, det är, det är ju som... Eller hur fan tänker man när man gör det? då och, och, Men problemet är väl då när man tittar nu då här på, på meritförteckningen, då, så här, alla grejer som händer nu. Ja, och det ser ju inte så jävla lovande ut. Och Jimmy han var inne precis på att han, han ville väl lika gärna göra något annat, va, sa han. Okej. Okay, sa han i någon intervju där, såg jag. Mm. Det var konstigt, han var inte så intresserad av det egentligen, alltså. Men han. Vill ha knä, okay. ja, men han ville ha knätoffsar och sådana grejer. Och senast mm. det här talman var ju inte bara att han framstod som en äh, imbecill, alltså, utan det var väl dessutom en gifte sig, han och Magdalena, i... I knätoffsar ja, Det sista var Det var formidabelt. Helt enkelt. Ja, men eller hur. Mm. Ja. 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 Och om Marine Le Pen vinner valet i sommar väntar troligen en tvärvändning i det franska stödet för Ukraina. Macaronen vill ju tillåta att Ukraina använder västerländska vapen för att neutralisera baser från vilka Moskva avfyrar sina missiler mot Ukrains territorium. Le Pen är kraftfull motståndare till sådan politik och har anklagat Macron för att vilja gå fullt ut i krig med Ryssland, enligt franska tidningen Le Figaro. Hon är också emot tankar att på något sätt skicka franska trupper till Ukraina. Hennes hårdföra linje kan innebära att den europeiska uppslutningen kring Ukraina försvaras, vilket kan försämra landets chanser att stå emot den fortsatta, eller fortsatta ryska attacker. Le Pen har tidigare kallats Putins vän. Ja, det, det känns ju som att det skulle kunna vara planerat det alltså. Ja, ja, absolut. Ja, mm. ja, det känns inte så mycket annat. Nej, det gör det ju inte. Det, kän det känns inte så jävla görslumpigt det här. Det gör det inte. Det är inte nej, det nej, är det, jävla... ja. det håller jag med dig om. Alltså, jag tycker att det känns väldigt så, så genomtänkt helt enkelt. Ja, <laughs> rejält uh -huh. och, och så här röstade det i ett kvarter i EU-valet alltså. Och, och då undrar ju vän av hur kan man veta det? Ja hade inte vi i det här landet? Mm. Det är ju konstigt. Det är kanske det att i EU-val då gäller inte lika hårt som i nationella våld. Nej. Mm. Jag vet inte alls. Nej. bara att... ja, Du bara slänger. Ja, det. Ja. det kanske är så någon tänker menar du? Ja det vet jag. <laughs> <laughs> jag vet inte vad folk tänker <laughs> Fan, vad man... ja, men Det är i alla fall lättare att veta det än vad de inte tänker för det är mer. Så, ja. så, så är det. Så, mm. Helt klart. Ja. Jaha, det händer alltså ingenting. Och Belgiens premiärminister Alexander de Croix meddelar sin avgång. En statschef alltså. Sådär. Ja. Han medgav nederlaget för sitt framländska liberala Open Party LVD i det belgiska parlamentsvalet där det slutade näst sist på sjätte plats Men lovade att fortsätta leda regeringen tills en ny regering har bildats. och... och... Ja. Mm. ja, vad ska vi säga? Fan, nu har vi alltså det nyval i Belgien, nyval i Frankrike, nyval i England och detta är ett år när det ändå är ett rekordvalår. Alltså det bär, hålls val på planeten som aldrig förr. Handen på ditt isande hjärta. Tror du det är registrerat eller säga, men reg regisserat? Det här tror du något, Eller är, blev det bara så här verkligen? Ja, det blev det som vanligt. Politik har aldrig varit regisserat ja. och det är det inte nu heller. Ja. Ja. Ja, mm. det kan man ju tro. Ja, den där välbefinnande, det där var Ursula von der Leyen, men den kom sen här <laughs> British Daily Express. <laughs> äh, ja, citerar då Ukrainas ja. plan på att slå Ja, terror, ja, terroristkampanjer mot skolor och andra civila mål i Ryssland. I, i händelse av att man gör en förlust där. Och, och, ja. Förlorar man så tänker man bli terrorist. Ja men vad mm. fint. Det var ju demokratiskt. Ja, men, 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 men verkar det inte vara det, det är samma gäng igen alltså, som terroristfinansierar? Nu är det Ukraina som ska göra saken klar liksom, och visa att det är så här det fungerar. Nu det, när man börjar säga sådana där saker då får man ändå tycka då någonstans att ja nu får man tycka att nu blev det lite mindre tydligt. Ja, nej precis alltså. Det ja. då är det terrorister, terrorister överallt. Är det inte terrorister i, i, ja, i Hamas så är det terrorister i, i, i Ukraina nu och det är terrorister. Inget att på. Vad vore den djupa, djupa staten utan sina terrorister? Ja Vad ska de då använda för kuliss och dölja sin Ja, jag vet inte, det här är ju jättemärkligt alltså. Och det här valet genomfördes alltså med då 49 som inte rösta. Och... Men Något som, som är kul med terrorister tycker jag det är att de, de kommer verkligen in i, i folks medvetande. Ungefär samtidigt som kalla kriget har slut. Mm. Precis som det behövdes någon ny, ny krigsklist där då. Och... Ja, lite grann så där är det ju. Men något sen införde infördes är i medvetandesfären någon gång också. Lägg ut, lägg ut, lägg ut! Vilket jävla tv-drama. Bosse Holmström. Mm. Nej, men när, när, det, när det small på tyska, västtyska ambassaden. Mm. Okay, flygplanskapningen Bulltofta. Gisslan. Tänk att det tar fart här. Norman... Ja, precis. Tänk att det Ja, så kan man säga. Tänk att det här... ja men Det heter inte så. Tänk att det här det tar fart, skulle jag säga. Ja, visst. Inte att du... Tänk att... Ja. Mm. Det är det här. Är det du får upp ångan och spriser mm. ut över ja. världen. Det är konstigt. Ja, är jag det inte... Det är, all... det är allt Som terrorist Pride, alltså. Ja, och klimat och centralbank. <laughs> och plant parents och <laughs> Telekominfrastruktur och... Mm, ja. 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 Och ja, som sagt 49 procent röstade inte. Men de här siffrorna är naturligtvis hedliga och inte riggade. Eller? Ja, ja, ja. Mm. ja, ja. Det är troligtvis de ärligaste siffror men någonsin har fått oss till livs. Exakt. Och ja. Men man kan säga så här, det här valresultatet det är exakt det valresultat som skulle bli. Ja, det är exakt det som någon hade tänkt att så här skulle det bli. Mm. Mm. Faktiskt. Vem som har gjort vad för att den att... saken skulle kanske lite mer osäkert men eh, från den som har den längre planeringshorisonten så här är resultatet exakt vad som avsätts. Mm. Mm. Jag tror inte de som motverkar den djupa staten liksom i görledsna över det här. Det. Nej jag är helt säker på att det är bara bocka av och nu är det nästa. Mm. Lite, lite det. grann så. Mm. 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 Ja. Faktiskt. Och, och... Vad heter det? Ja... Man, man får väl säga att uh, ungen där verkar ju Mm. Det, är, det är ju nästan aldrig rakt är det ju aldrig liksom. Men det är nästan aldrig bara liksom dubbelbottnat. Det är nästan alltid tre bottnar och lite till alltså. ja, ja, ja visst. Ah, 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 det är ah, så låger på låger på låger. Det är en gammal mm, mm, mm. Ja ja precis mm. alltså. Ja. Och, och det här är väl ändå bättre. Mm. 51 procent. Men, men det är ju någonsin, någonting ändå som gör att man folk får, får uppfatta att det har någon form av legitimitet även om de inser att det har det ju faktiskt inte då. Nej och det är väl just därför siffran är på 49 och så här den andra mm. sidan är 51. Och, ja. mm. Nu är det alltså en minoritet som har röstat och de bestämmer då över majoriteten. Mm. Ja. Det kan ju vara en poäng med att se det så också. Ja. Man ska fundera över de här sakerna. Och som sagt det här med att adressera problem som utgörs av önskade effekter alltså. Migrationsrörelserna. Att valsa I... runt i kulisserna. Ja mm. det, det är ju lite sådär tveksamt i dagens läge tycker jag alltså, Jag vet inte, är det liksom en fluga en sommar liksom, Det här är min enda chans. Och ta mig upp i rampljuset och, och få andas den luft som jag tror är så fantastisk där. Och, så är, är, va, va, kommer, rimligtvis måste man kunna räkna ut alltså själv att det här, det här är ju inte särskilt eh, lyckat. Och, att, att alla Sverigedemokrater eller SD genomgående skulle förstå vad det här implicit betyder för någonting alltså. Det vill säga man skiter i globalismen, man skiter i den egendomsförskjutning som det här systemet för med sig rent mekaniskt och så vidare. Man tar den lätta vägen och skyller allt på invandringen. Mm. Mm. Och ja. sen förvandlar man en religion till en ros också, och då tänker jag på islam här nu. Det är, ja. det är det ju... Det är det ju det är ja. det där, helt obegripligt. hur ja. fan muslimer kan, kan det vara ja. rasdiskriminering och inte tycka om en religion. Det mm. och, och ja, när L'amour toujours spelades på Sverigedemokraternas valvaka under söndagskvällen sjöng riksdagsledamoten David Lång den tyska texten men tystnaden han fick syn på eh, Expressens reporter. Och shit, spelar du in det här så David Lång då, vilket kan höra sig tidningsinspelningen. Enligt Expressens reporter försökte han sen ta inspelningsutrustningen för säkerhets skull. Alltså. Ja, så det skulle bli tydligt att det här var så. Kanske, nej. Eh, eh, eller visa vilken, vilken kaliber man har på det här. Enligt Expressens reporter försökte han alltså göra en sån grej alltså. Ja, SDs gruppledare Linda Lindberg skriver i en kommentar till SVD att David Lång uppenbart var kraftigt överförfriskad. Eh, som gruppledare kommer jag att samtala med honom om detta under morgondagen och påtala att vi förväntar oss högre nivå framöver, skriver hon. Ja, SDs topp... Han har inte redan så dåligt omdöme, alltså? Nej. Eh, SS toppnamn Martin Kinnonen som sitter i partistyrelsen utdrog i Aftonbladet under måndag morgonen. Jag kan konstatera att det tyder på dåligt omdöme eh, där på kvällen, men det, det är någonting som partisgruppledningen i riksdagen får ta ett samtal om med ledamoten och, och reda ut vad som hände och vad bakgrunden var, säger han. Även Magnus Olsson, ordförande för SDs medlemsutskott, eh, ja, fördömer agerandet. Spontant tycker jag att Avis agerande var omdömeslöst och korkat. Som ledamot i Sveriges riksdag måste man begripa bättre och, och, grupp... Man måste begripa bättre än att säga vad man verkligen tycker. <laughs> ja, precis. Ja. Måste man begripa bättre, gruppledningen för vår riksdagsgrupp kommer att fortsätta hantera frågan, skriva en kommentar till SVT. Och det är ändå inte, det du säger är ju liksom, ja. Det, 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 det är ju, det, det är ju helt otroligt alltså, Men sen kan man ju vända på, vad fan skriver den här idioten då, då så här? Eh, som ledamot i Sveriges riksdag måste man begripa bättre. Ja, vad är det för jävla omdöme som partikansliet eller partiet har genomgående då när man släpper in det? Har man ingen urskiljning alls alltså? Det, man, man, ja. det, det kommer in klackmentalitet i den svenska riksdagen och, och, och det gör ingenting alltså. Och, och, mm. Eller menar Kinnunen på allvar då att han har inte bättre urskiljningsförmåga än vad, vad partiet visar upp här? Eller så har de inte tillgång till, till mer kapabla människor. Nej men... Det är goda det är... hand i hand. Ja alltså. det är ju liksom samma sak. Om man så... inte kan... det så bör man ju ha sån urskiljningsförmåga att man börjar, nej men då lägger jag ner det Då har vi inte fler än vad vi nej, kan representera. Det men jag vet inte... Sant... Det är att göra så än att någonting som, fan det här är en kast men det är det enda vi har liksom. Det kommer inte mm. fungera för det är kast men vi har inga andra så vi tar det. Ja. Ja, det, det, här, det, är ja. det här är ju liksom, det går ju rätt... Ja, i en rätt tydlig takt då, man säger, och riktning också. Tycker jag. Faktiskt. Jaha. Till och med så har den svenska befolkningen börjat reagera och fundera. Ja. Man vet ju Och på temat det snubblande underlivsporslinet då så har... Ja. Uh, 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 Pre ja, James Comer, republikan från det? vad är det? Kentucky, ja. says criminal chargers. Alltså de här alltså, rättsliga påföljderna, de har bara börjat påstår han alltså. Och, oh. ja nu no, har de dratt iväg då, DOJ, liksom, man kan kalla det för och straffrättslig remiss. Nästan. Ja, mm. DOJ där så får ju de avgöra hur de ska ställa sig till detta. Mm. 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 Ja. Och då kan mm. man ju undra, undra hur galan kommer ställa sig till det här? Ja, faktiskt. Det, det och, och, lär vi nog få och, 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 Han hävdar då att man ska komma ihåg nu att den här eller utredningen då, den är en utredning av Joe Biden. Mm. Och, och, Exakt. Ja, det där det är konstigt alltså. Och, och när då den ska föreställa var den amerikanske befälhavaren eller Commander In Chief då eller då presidenten då. har betalt av främmande makt i bolag. Som, som han är kopplad till och han har fått utbetalningar. Och då reser sig den här frågan nu. Vad fan är det han har sålt? Ja det är en bra ja. fråga. Det är ju liksom ingen produkt. Det är ju inte skor eller skiftnycklar han har sålt. Nej. Det är någon form av tjänst alltså. Vad är det för tjänst som har ett sådant marknadsvärde? Så att den typen av belopp går att tillskansa sig. Vad är det för någonting då? Man, man skulle kunna säga att inte det skulle vara Landsfärja Mm. Ja, det finns ju liksom inte på en karta. Så alltså, det är nog ganska så givet även ur det här perspektivet att det måste nog bli någon form av... Ja, 25 tillägg kanske. Sinnes... Yeah. Mm. Mm. En mental fråga helt enkelt. Ja, absolut. Ja. Det lär nog fan landa. Mm. Och det är den Ja, det är det enda som han har hoppats på att få slippa rättegången helt enkelt. Att han anses vara för sin, sin... Ja, men sen vet vi ju som sagt inte. Han förde familjen Wallbergs talan redan tidigt 80-tal. Och han gjorde ju till och med helgonförklarade, fick ju honom helgonförklarad eller motsvarade då Raoul Wallenberg. Ja. Gjorde honom till den andra amerikanska hedersmedborgaren i historien. Mm. Jo han har, han har varit med länge och gjort en mm. hel del. Så, så vi vet ju inte, det kan ju vara teater alltså? Det kan det vara faktiskt. Det är snudd på kan... nästan omöjligt att det inte är teater. <laughs> ja jag har ju väldigt, jag ser, så här, rätt upp och ner, bara att jag har väldigt svårt att tro att det är ens är Biden fortfarande som springer ja, men... runt här och snubblar. Och Ungefär, men, nej, vi får, men... se. Vi får ja, se. Det, det är ju för dråpligt alltså, det är slapstick alltså. Mm. Det är det. det, är det. Jaha och på tal om slapstick är, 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 är ju liksom eller komedi eller kanske teater och skådespelare så kommer Lindsey Graham. Det ja, han vet du. Och kommer Graham så kommer Kavan och vi pratar om landsförräderi. Ja precis. Mm. Ja. Så är det. Det här är ju märkligt. Ja eller så är det Tänkt så, att det ja. så. Och då är det inte så märkligt om och, det blir så. Och Lindsey Graham han säger ju rakt ut det där att eh, mm. eh, ja, han gör vad han ska. Det går mm. inte att missa, han säger rätt upp och ner att när vad fan då, de har ju miljarder dollar i mineralfyndigheter där borta, det kan vi inte ge bort till Ryssland. Så någon får samarbeta med Kina om den. Nej, Nej, så att det skulle handla om någon jävla medmänsklighet eller människoliv eller sådär. Inte för alla. Men Sverige har ingen liksom, kopplingar till bolag eh, som eh, skulle använda sådana där grejer? Nej, inga sådana stora globala multikunder. Man skulle kunna säga det så här. Så, ja, jag säger. det. Ja, när jag såg en kommentar här, det var någon som spelade roll vem det var bara just så, om han Graham. Han skrev bara ett ord med stora bokstäver. Kräken va. Och fine, absolut så där liksom. Men han spelar en roll. Han spelar kräk nu. Mm. Han gjorde så jävla... Han kommer, Lindsey Graham kommer att hamna i, vad heter den där, hjältarnas park. Oh, oh, visst. Ja, visst. Garden of Heroes. Garden of Heroes, ja. Just det. Mm. Det är inget snack om så. Jag blir ytterst förvånad om inte han hamnar där. Oh ja men om, om man tittar och då, att, ja, och, och oss, i alla fall mig då. lurar han ju kraftigt tidigt dessutom. Mm. Långt innan Donald Trump och sådana grejer. Mm. Mm. Och, och då hade han en utfrågning av, av dåvarande då, general, mm. Mm. Alltså, John Chiefs of Staff, Staffs chefen alltså. Joseph får den fyrstjärnig general. Och som han randa arslet på honom. Verbalt alltså. Med lagboken. Ja. Med lagboken alltså. Eller i den i ryggen. Ja, ja. Och generalen såg inte så jävla Störst ut. Det Nej det gjorde han inte. Det, är kanske, det kan ju varit ett Paska moment kanske panna, ja, men, Absolut men. alltså så här det efterhand chan. alltså. Ja, men men, det men shit det, det var... Ja. Då, då hade man så här, då var det engagemang i skådespelet i alla fall. Det, det misstog man sig inte på. Ja, yeah, och en annan sak när man såg det också, det var då man tänkte att fan, den vill jag inte ha emot mig. Han är inte dum i huvudet. Det var därför du såg honom. För jag, så här ska du få se på något som vi inte ska mm. ha emot oss. Då blir det katastrof. Mm. Liksom. Ja. Ja, han kom in tidigt i det när jag började rota ja. i det. Tack tack för det där så, man... ja. ja. Och så verkar det som att det ligger i luften med den här statsfinansierade terrorismen i Thailand och det verkar som att det kommer upp i ljusen i verkligheten. Och då undrar ju vi lite grann, sådär. det här med, med kungahus. det verkar ju väldigt noga i Thailand med det här kungahuset. Jag vet att försvarsföretagen då säljer saker dit och jag vet att Yasri Khan och Gråvargar och Mehmet Kaplan och Gråvargar och kopplingar till Gulenrörelsen. vet Jesse jag också, Kans Kans farsa. Yassir är någon form av opinionsbildnings eh, oppositionsledare. Eh, <laughs> ja. Och, och ja, ja. Barbara Spektra, alltså Pai projektet av Jasikans finns ju bilder här mm. också. Jättekonstigt. Ja, ja, ja. ja, men men alltså, hur man än vänder och vrider på det här nu så verkar det som precis att Ja om, om det inte är man nere från Slottsbacken så är det i alla fall från Men mm. mm. ja, Det är inte så långt där det och är. Å andra, andra sidan så är, Arsenal, Arsenal det är ju inte den officiella staten i alla fall. Så jag vet inte om man kan säga att det är statsfinansierat. Mm. Nej det vet inte jag heller. <laughs> vi får se hur det här ser ja. ut. Mm. Ja. Det kommer vi alldeles alldeles säkert få se. Mm. Och Paul han, han tänker, tänk om någon har redan har korsrelaterat ju de här finanserna och kommunikationerna hänger ihop med en viss kärna. Tänk, jag, tänk om de har gjort det alltså. Det kanske ja, finns sv svältande barn och <laughs> ledsna hundar och vad fan det är för någonting alltså. Ja, och Sverige har fingrarna i och, och Hasse Hermansson törs inte dela det där för han är i Thailand, det vet jag. Och, och, och det kan man ju tänka sig, kan man ska ge fan i. Det är inte utan att kanske, ja. de som har... svensk dessutom, ah, extra mycket kanske. <laughs> men my... det är ju som att säga, de, de är ju jävligt rojalistiska, deras kungafamilj, men det där börjar gå ut alltså. Det har ju kommit mm. någon ny. Ja. Jag, har lite, jag har lite folk som jag tatuerar sådär, som tillbringar mycket tid där nere. Och de pratar till och med thai och grejer. Mm. Och sånt, och. Och så här, det, ja, det händer saker där med. Mm. Och, Synen på kungahuset håller tydligen på att förändras. Mm. Ja, alltså, kungahusen har ju alltid varit någon slags jävla business. Ja, i, I den meningen. och kejs, kejsarhuset och liksom. mm. det, det är ju i Japan till exempel. Men det, var, det, det handl, har ju handlat om handel med makten. Men handel har ju inte bedrivits av eh, kungen själv. Utan det har ju varit liksom, eh, större och starkare krafter bakom omgivande alltså. Mm. Mm. Och, och, men så här, den dagen som kungen gav upp den här rätten till att göra pengar så... <Driver programmes> Sen dess har det varit så mm, Men då var han bra skuldsatt redan innan och på den tiden fanns det nästan bara Legoknäktar så, så det var ju liksom inte mycket att göra. Nej. Här, då var ju lite överlägset liksom. Mm. Mm. Och hade man inga pengar och någon annan hade pengar då fick man ju passa sig för legosnoppen. Ja, det var ju så alltså. Det var ju så då. Mm. Och, och redan Henry den åttonde var, var ju i farten med de här intrigerna och, och den här... Han ja, kunde ja. Det är inte han som hade så jävla många fruar. Ja han hade den här stycken. Han slog ihjäl dem. Ja. ja exakt. Mm. Ja, exakt. Och, och... Ja vad ska jag säga den här Anne Bollen där. Och det finns en ganska bra film på Netflix om det där. för Man förstår liksom lite grann. Att, Alltså det var, ju, det var ju kall business, det var inte frågan om att man var kär i den eller hade nej, liksom nej, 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 nej. lust att ingå i en sexuell relation med en alltså det handligt, Alltså bara affärsmässighet. Alltså. Ja ja, alltså sexuella relationer, om du var kung, det behövde du inte gifta dig för antar jag? Nej. nej. Om det var nej. det du hade lust med? Nej. Du gifte dig för andra saker, helt garanterat, så har det alltid varit. Och jag har sagt det förut, och kan säga det gärna snarare här Kungasågen, den här kunga- tre mm, mm, mm. Det är bara en lång jävla uppräkning av vem som ägde vård och ner och hur. Och Inget snack om någon jävla kärlek och inga filosofiska resonemang. Eller... Kan du fint glömma det? Aha, aha. De gamla nordiska källorna. Ja, det där är, det är lite speciellt. och sånt. Mm. Ja, det är väldigt speciellt. Ja. Och... är ägandet och det materiella viktigt. Mm. Och det här börjar någonstans och tar avstånd i nästa bild då. Och, och det, här, det är Konstantin, alltså Konstantin den store. Och det, det här är ju på 300-talet, början på 300-talet där. Och, och Där man godkänner då kristendomen som religion, den var ju förbjuden tidigare. Då alltså godkänns 313 efter Kristus där och sen så... Ja. Äh, slog och sen as... hinner det knappt, knappt hända innan San Marino bildas. 313, nej, precis. Mm. ja Ja, det, det där är ju lite konstigt, för, för sen slår han sig ihop med denna och han och Athanasius kommer på den briljanta idén att man måste liksom rensa lite i de här evangelierna helt enkelt. De, de ska helt enkelt förstöras, de evangelier som inte är avsedda att sparas. Så det blir, det blir det väldigt inte fallet där. Och, de dyker senare Nej. upp då på, i form av döda ja. precis men, men det som händer där i början då, det, det blir de här krigen. Då, det finns två falanger inom kristendomen. Den ena hävdar då att, att Jesus är någon form av gudomlighet i den. Medan den andra delen hävdar då att Jesus är en del av alltet och alltet är Gud. Gud är allt, alltså. Det är ju rent sem en semantisk lek alltså. Ja, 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 ja. Mm. Men ja, det, det må ju vara så, det må ju vara så, mm. om det är vad som ger en bättre väg framåt. Nu var ju inte Athanasius och Konstantin särskilt Konstantin han förstod sig mycket väl på det här med handel och strategiska förträngningar. Oh, och, inte och, lika mycket på altruism. Nej, inte riktigt lika mycket. Nej, det var inte Athanasius ska vi bara inte tala om alltså. I, i den meningen. Nej, han kunde nog inte ens stava. Nej, det var inte hans grej helt enkelt. Sådär. Nej. Nej. Och det det ja, Men han hade ju brett bra inflytande ändå alltså. Och det här var alltså början på den bysantinska det, det bysantinska rikets Imperial, start, så alltså på 330. Det. De hade då den här synoden i i 325 efter så Det här är ju det som ligger till grund för det här, där arianismen förbjuds och, det här och så vidare. Och, och, mm. eh, me mellan där någonstans, 27 då, så, så införde man jultomten, om man skulle vara snäll också. Ja, lite så. Hellre jultomtar äh, gnostiker äh, vet äh, du. Äh, det föredrog äh, då. Ja, äh, <laughs> äh, äh, äh. mm. det där, det där är, är, är lite bra att komma ihåg alltså. Faktiskt. Och I, det här... I alla fall och komma med och känner dem, Men det jag här sitter sit ju ihop då med handelsleder och hur strategiska mm. naturresursflöden har rört sig genom förträngningar och så vidare. Och hur man har så att säga kunnat göra business om vi kopplar ihop det här med rökstenen och så vidare. Ja. Det, det, ja, även på den tiden så gick det sådär med religion utan finansiell backning. Det är mm. det och, och sen fick religionen bli vaktverktyget då för inte att inte tala om det fick att det... kan bli kulissen för ja. att dölja den monetärmekaniska Ja, eller de eh, synnerligen enskilda finansiella och ekonomiska intressen ja, som låg i bakgrunden. mm, mm. Och det var så redan tidigare, du, och så efter, men nu håller allt det här på att ändras. Ja. Det tog några tusen år, men nu fan är det med ja. alltså, det? Äl de äldsta skrifterna vi känner till, lilla de här ledskrifterna från, från uh, suveränerna, mm. de är en 6 000 år gamla. Mm. Och uh, redan på dem står det alltså saker om ränta och lån och sånt. Det är 6 000 år sedan. Mm. Vi har ju tragglat ett e e tåg med det här. Ja, ah, det säga. går trögt. Men det, Men det är mm. kanske bättre att Mondo Plantis får hoppa inför stor publik istället. Ja, vi kan ju hoppas på det. Ja. jag tror att det kan man liksom bli lite pinsamt med att vara så idrotts... Eller som du sa, du köper ju sitt plats varje gång liksom. <laughs> jag tror det kan bli lite patetiskt inom kort. Kan bli? Ja. Det kan vi säga att insikten om hur det är kan nå människor fler. Ja. och Jag tror det var Filip den sköne som chasade ut muslimerna ur... För det var väl så misstänker jag i alla fall utan att för den skulle ha, ha satt mig in i varenda jävla by i hela Spanien. Men mm. jag tror att man använde metoden härska genom söndring i de här sammanhangen. Och att man förmodligen hade ganska bra koll på de här muslimska stammarna. Också. Ungefär som man hade på, ja vad ska man säga, den här sekteristiska extremismen som skapades då efter 1900, eller vi ska säga 1915 till 1923 där, kan man säga, och freden mm. i Lusanne som dyker upp där och skapandet av det Saudiarabien och det här. Och Sunni och Shia-delarna så där. Mm. Mm. Jo, de hade bra koll då. Och tänka ja. så att det börjar. den här rensningen av muslimerna från spanska halvön eller iberiska halvön. Den börjar i Normandie. Mm. Det var vikingar det. Jaha, ja. Ja. Jaha, och så har vi det här med axlarna och höfterna och det, här, det travar på. Alltså, men man kan väl säga så här det. Och, och det är bra övningar, det är bra så att säga, vad ska man säga. Det är lite grann som man tycker att tycka att Eh, migrationen är ett problem. Va? det, är så det är också. Varför det blir så här. Mm. Och då, då är du vanlig, Hela man, den varför. Ja, varför alltså, det är, det är frågan om att ha en problemformulering var, var namnet. Och I dagens läge så är det i, inte till någon liten del så att det här är självförvållat och det är inte bara främst genom mm. att man sitter rakt upp och ner och gör ingenting och hänger med axlarna. Det är inte lika mycket som kanske den heliga bänkpressen på måndagar. Det är alltså att man bygger sig själv så jävla sned. Nej, nej, precis. Men, men där kan man säga också någonstans att det kommer att bli annorlunda. Och det handlar ju liksom om att åldrande är i problem, man tappar muskelmassa då. då. Och Har man ingen muskelmassa att tappa, ja, då tappar man det, det, det man tappar och sen så... Ja, precis så alltså. Det, det fördelen med att ha någon muskelmassa, eller haft det, i alla fall, det, det är att det är mycket lättare att, att ta tillbaka det som finns kvar då. Eller, mm, allt, så, alltihop det. finns egentligen kvar men det är bara att aktivera skiten igen. Ja, det så, finns som kroppsminne. Ja, egentligen är det så här också att fibrerna försvinner inte på det sätt som man tror alltså. Det är, Ja, givetvis är det så, såklart. Vad annars? Liksom? Varför skulle de säga att det var på något annat vis? Ja, åh, nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Det ligger inte det har aldrig liggat i deras ja, intresse. Men, är, men det, själv, det så här, har, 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 du, har du hört talas om att man kan få äh, äh, gammalt, eller så älgkött från en, en jättestor älgtjur och så säger man det i ett kött? Nej, nej då har du har ju en träig då. Ja, ju större gäddor så det blir de. Liksom, ah, ah, precis. Vad tror du det där träet är för något? Då? Det är muskelfibrer som är gamla. Ja, eller kanske sitter inte aktivt. Inte funkar inte så mycket genomströmning i. Nej, och är fulla med, rest, med det restprodukter. Ja. Mm, ja. Exakt ja. Så fullt, med, så fullt med metaboliter i dem alltså. Ja. Så, det finns väl ja. en anledning till att ungdjur är mörare än äldre djur helt enkelt. Men Så skulle man Nej, kunna säga. Man är... Musklerna verkar smidiga, det här. Ja, på något sätt. Uh -huh. De har inte samlat så mycket skit i dem ännu. De är inte hunnit bli uh -huh. så och, uh -huh. och, och Det verkar som att kungen är på första hand i, i det här med, med regerande monarker. Alltså Som är direkt nedstående från kung Kristian IX av Danmark och drottning Victoria. Mm. Ja, vi konstaterar vid Elisabeths begravning, eller vi, har, vi fick oss till livs ju helt enkelt de mm. media ja, vid hennes begravning att kungahuset var, och de fick sitta långt fram. Ja, och var högt Men hur blir det då om, man, om, om kungahuset inte är någon kung, eller borg, kår, ja, kungen eller Om borgakungen inte ens är borgakung? Han är inte kung, han är bara ung. Han ja. är inte ens ung längre. Så länge, så. Nej, men så då. Ja. Han var så ung eller tung och frågan ja. är om han är kung. ja Ung och tung, jag ringde till Torsten. Mm. <laughs> Nej, rad, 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 raden var så här, alltså, Wallenberg umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Så var det, som ni vet. Ja, så det var det som var själva skämtet. Ja. Och... och skönt, så måste som alltså. måste Ja, men alltså det, det där är sånt där Det är därför som... jag gillar Göteborgshumor, den behöver aldrig förklara Nej och det blir ju följaktligen <laughs> väldigt roligt också. <laughs> ja. Den blir alltid väldigt, <laughs> ö... blir väldigt överraskande alltså. <laughs> <laughs> sofistikerat alltså. Det är liksom här, fingerspitzgefühle liksom. Googlar mm. googla Va? sofistikerat så kommer du upp en Göteborgsvits. Ja, razor Sharp liksom. Ja. Racer uh, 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 uh. Right. Ja, jag vet fan alltså. Och, och jättekonstigt alltså allting som händer nu alltså. Det verkar vara så man kan gå i takt på ett sätt som visar att samarbete lönar sig på något vis. Så är det här med figurativ uh, marsch då utan kommandon. Man kan göra ja. riktiga underverk alltså. Ja, ja, fan alltså, jag, när jag såg den så tänkte jag fan det säkert att det inte är i det här. <laughs> ja, men, det där, sånt där men jag vet går... att människor kan göra så. Alltså. Ja, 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 ja. Du har sett när de marscherar genom varandra. Jag har gjort det, alltså, så jag vet det. Ja, jag ja, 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 vet, ja, ja. vet lite grann ja, det om det är där. För, och så, så. Det ser ju för jävla Max. Ja ut. Ja, det, ja, det, och, och det går ju aldrig åt att komma åt det man eller två man. Men hej. kraften i det där, när man, man, man ser, när man ser vad koordinationen kan göra, när man koordinerar på bred front. Mm. Det, det är liksom en bra Tankväckare där, det går att göra en hel del. alltså Oh, oh, oh. Med, med nästan inga medel alls liksom. Ja, det krävs några gubbar. Ja, det gör det ju. Det gäller handlar om att kommunicera att ja, det här har man opinionen med sig kan man göra en hel del. Alltså har man den inte med sig blir det inte mycket gjort. så ju det är Jämmer du elände förstår du. Oppositionsledaren Benny Gantz avgår från den israeliska regeringen. Det meddelande ni presskonferens i Reuters. Och, ja, och via. Och han, är, han är en av tre i det tillsatta krigskabinettet. Och tänk att de har sånt där. Alltså, det har inte vi. Alltså. Nej, det har vi inte. Inte officiellt. Det, vi. det var bara på något sånt där hemligt avtal. Va? Var det inte det på han... Talmannis där. Vad heter det? Mm. Mm. Sista versen där. Ja ja Oh. Som alltså hela, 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 hela sista avsnittet av 'Herr talman' är klart sevärt oh. alltså. Men den sista, det sista rimmet, det knyter ihop det Ja. Oh. Ja det där är speciellt alltså. Det är hyfsat speciellt ja. Mm. Det får man fan lov att säga. Det enda som är lite mer speciellt är alla människor som tittar på det inte fatta någonting direkt. Mm. De, de tycker inte ens det är roligt för de förstår inte vad det är. Mm. <laughs> ja. Smittar Alzheimers, det finns ett Youtube-klipp där och, och här glömmer statsminister nato namn. Jag tror inte han glömmer särskilt mycket mer än vad Joe Biden gör. Nej, jag tror inte han glömmer mer än det som är sagt att han ska glömma. Ja, men lite så va? Ja, det ja. tror jag nog faktiskt. Ett annat tema i, igår var ju det här med en del saker är helt enkelt bara för oturliga för att ens kunna övervägas att vara utan förberedelser. Och den här båtens mm. historia som det här handlar om, äh, är med, går med sant inte av för Man kan säga att båtar som tillhör Ivar Kryger har efter hans död drabbats av en närmast osannolik otur. Och tur i omständighet omständigheter kommer till förberedelse. Mm. Mm. Och otur är när det kommer till, för till en Och Det är ju, mm. och, och, det kan man ju ja, ja, jättekonstigt alltså. Och, och den började brinna den här Loris. I, i, ja, och, och han hade en annan båt också, Svalan, och den var så jävla eldfängd så det var det till och med nybyggnationerna började brinna in i hallen på Pampas Marina där också. När man nybyggde, ja visst, värsta oflykt Ja, det är en jävla otur. Jättekonstigt. Och, och, det var ju på något vis också att Ivar Kryger hade ju en del. Han låg ju lite bakom där hon den här ganska kända svenska skådespelerskan i Hollywood. Mest kända kanske. Inte. Garbo. Just ja, precis. Och, och han hade ju den där svensk filmen. Det ser ut i Råsunda där. Mm. Och, och sen dog han och Garbo höll käften. Ja, hon blev så aldrig något mer. Nej, nej Men, hon äh, inte. Men hon det måste ju vet rimligtvis veta vem Tacke Karlsson var. Det kan man nog kanske tänka så här, att hon mm. Och då menar vi inte dagens Tacke Karlsson. Framåt. Nej, det. nej, just precis. Det fanns en annan. Ja, just det. Just det. Mm. Och, och, men, men det var ju you nog... Know, Ivar Kryger, där, han var ju väldigt uh, om så, sig, men, så, så han fick ju hit då uh, olika sådana här storstjärnor. Som, som åkte i den här båten då. Det känns ju som han mm. kunde liksom... Ja, han hade blivit han in... in i Hollywood. Ja men sådär alltså. Ja. Kryger förstod, jag menar, man får ju betänka, Kreuger hade alltså dåtidens världens största företagsimperium eller konglomerat. Mm. Han hade nog fan lite koll på hur det funkade. Han förstod nog också det här med opinion och sånt där. Han förstod nog värdet utav Hollywood. Mm. Det tror jag. Mm. Så Ja, Han, han sitter naturligtvis på samma sak som de andra men med ett lite bättre syfte förhoppningsvis. Mm. Ja och hon, Mary Pickford och Douglas Fairbank, där som var här och åkte båt. Det var ju liksom... Ja, ja. Antingen gjorde de det så gjorde de inte det. Nej. Mm. Precis. Ja, antingen hade de lite att säga till om Hollywood så hade de inte det. Liksom. det. Ja. Mm. Ja ja, men den här båten börjar brinna i alla fall. Och... Ja, jag känner väl någon, någon som befinner sig i kretsarna kring den här ägaren. Då, en av ägarna i alla fall. Den här... Jag känner äh... så mycket folk. Ja, ja, visst. Precis. Och... Ja, vad ska man säga? Det är ju bara kost... Den var ute på äventyr tidigare vill jag minnas också i något annat sammanhang. Men då tappar den ratten på något vis och vi i någon ö. Va? Jag har alltså. däremot inte läst om det i tid. men jag har hört om det. Ja, precis. Mm. Alltså, de fick köra därifrån, när de hämtar båten från den här ofrivilliga eh, utlåningen då, så, så fick de köra med Polly Grip. För ratten hade man tagit det... bort för det skulle inte bli några snabba här återtagförsök. Alltså. De har inte räknat med mm. Polly Gripen. Äh, en, en sak som jag reagerar lite på det, här, det är väl att, att, varför, varför gör de överhuvudtaget en artikel om det här? Vad har det här för Intresse, mm. Att kriget gamla båt börjar brinna i motorutrymmet. Mm. Varför skriver Aftonbladet om det överhuvudtaget? Mm. Kan det vara att det innehåller mer saker det här än vad man ser? Och att det det innehåller ju namnet kriget trots allt. Ja. Det <laughs> gör ju det. Jag det... tror det är själva huvudorsaken till att det skrivs något om det. Det är inte båten i sig, det är namnet krig. Ja, men så kan det vara. Så mm, kan Det vara. Det misstänker jag. Men jag och, kan också... och, och det i sin tur kan leda in på de här intressena som möjligen har motverkat de som försöker motverka den djupa staten. Det skulle kunna leda in dit, ja. Mm. Ja, det skulle det kunna göra. Mm. Så kan det vara. Mm. Mm. Jättekonstigt, alltså. Och numera lär det ska sitta dieselmotor den har jag hört talas om. Mm. Men jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag har mm. inte ens hört något. Mm. Nej, jag, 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 sig, jag, jag har ju i och för sig någon bild på motorrummet nu efter branden också. Det ser inte ut som man kan se vad det är för typ av motor det är. Men, Nej Det var tycks det. ha brunnit ordentligt ändå. Alltså. Ja, det och för att vara diesel verkar det jättemycket brunnet. <laughs> Så kan, så kan man uttrycka Vi Det finns ju annat diesel som brinner. Ja, men så kan plastkablar. Det. Ja, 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 precis. Alltså. Ja. Oljor. Ja. Konstigt. Valet kan få Putin att gnugga sina händer. Ja. Det vore dåliga nyheter om det här kan vara... Ja det, det, alltså hemskt vad det gnälls i svensk media nu. Om ja. Att Det går ja. inte så bra men det, det verkar gå bra för Putin ja. alltså det här med EU-valet. Att, ja. Attans mot. Mattias Holm han säger det är för fan skördat innan det är sått ju. Ja det kan man ju säga. Det. <laughs> det, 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 ja. ja. Ja eller hur. Ja, ja, ja. visst. Mm. Ja. Donald Trump han pratade med doktor Phil där och doktor Phil han mm. var insatt i de rättsliga Han hade i alla fall en klart större rättsvana eller rättserfarenhet än vad jag hade förväntat mig. Och Det innebar väl att han hade Samma blivit ja. utsatt för en del sådana här varianter, så vet jag minns i alla fall. Men när man söker på det nu då är det kliniskt rensade och det kan ju bero på att han blir frikänd till exempel. Det skulle kunna vara så skulle mm. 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 Men Donald Trump han verkar ju också jävla tillfreds med, med, med det här samtalet. Ja. Alltså. Mm. Och det får man tänka att Dr. Filler var plan äh, planterad sedan länge. Ja men eller hur? Ja ja, ja Harry, då han nog de breda massorna också. Mm. Nu är det dags för han att komma in mm. på scenen och göra mm. Hallå eller men det kanske bara blir så det utan att någon har tänkt. Mm. Kan bara, ja. Det kan vara slumpen eller så är det plan, planterat och planerat. Ja. Och det här måste få ta den tid det tar alltså. och, eh, Det går inte att göra det här för fort. Det går liksom inte att och nacka folk på Gitmo. Det ju bara kalanka på ihop här. Ja, det det går finns inte ett enda med. perspektiv det är någonting bra, utom för pöbelmentalitetens momentana njutning. Ja. Och den här jävla pöbeln ska vi försöka slipa lite innan inom mänskligheten. Ja vad säger du? som att lösa upp den för alltid? Ja tack det är det möjligt så inte mig mm. emot. Nej, det är och George Gallo uttalar sig, det är ironiskt oh. säger han så här om Zelenskyjs närvaro vid årsdagen, i Normandie i Frankrike med anledning av 80-årsdagen. Jag, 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 alltså jag, jag tycker inte alls det är ironiskt faktiskt, det är direkt motbjudande. Ja, oh. Det alltså. det, där. Det, mm. det är bara motbyggt Och det är meningen att det ska vara så. Mm. De som förstår lite de grann ska se detta och tycka att det är motbjudande. Det är ironiskt, eller hur, att en man som hålls vid makten av människor som bär nazistiska regalier och viftande med hakors när de hälsar varandra är närvarande vid dig för att fira årsdagen av närorika rika segern över nazismen. Och de människorna som är mer än något annat land och mer än alla andra länder tillsammans faktiskt besegrade nazismen, står kvar vid sidan av. Och det är alltså Ryssland det handlar om. Och det mm. tror fan att det här inte ska hända en gång till från rysk sida alltså. Aldrig i livet och, och man får ju vara extremt, vad sa Stalin då? Så vi kan säga så här, där har vi ett landmärke av rang alltså. Denna hand, de här handlingarna ska vi använda för att utpressa de intressen som har samverkat med nazisterna sedan långt före 1938. Och, och vi har de här bilderna på ASEA och, och vi har finansieringen. Vi har ägarskapet i IG Farben. Vi har SKF, IH, så vi Monopol på kulagerförsäljning och tillverkning i hela den nazi zonen och så vidare och så vidare och så vidare. Och så vidare. Tungvattentillverkningen, mm. Norsk Hydro, alltså, you name it alltså. Och då har vi inte kommit Borsa, till Eriksson. Ja, mm. mm. ja, det här är en obscenitet och när vi börjar låta dem skriva om historien under kalla kriget. Det var början på det här monstret som vi ser idag. Zelenskyj är ju där men Ryssland är det inte. Ja, vilka hade nyttan av det här kalla kriget? Mer nytta än vad de haft av sin egen förbättrade, förbättrade affärsmoral. affärsmoral. Vilka var det? Det var inte Rothschild man kan, man, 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 man kan ju säga som så här, alla de spelarna som var med där runt 45 ja. och, med Det är Bush, det är Rothschild, det är Rocky, alla de här finns kvar ja. Vilka utav alla dessa är mäktigast idag så här 70 år senare, 80 år senare? Ja. Vilka har tjänat mest på det? Mm. Var det? Var det en slump? I så fall? Att de gjorde det? Det bara blev så? Men, ja. mm. Ja exakt. Och hur är det då egentligen Conny? När Pence faktiskt visar sig ha varit trogen sin president och hajarna anfaller Paris. Alltså, det här såg jag igår alltså. Så, har du sett den filmen som ja. går på Netflix? Ja, ja. Och jag såg den också häromdagen den här. den sämsta filmen jag har sett i hela mitt liv. Ja. Helvete vad svindålig den var. Och sen får jag läsa den här artikeln bara någon dag eller två efter. Jag visste inte ens att de skulle simma i den här jävla floden. Nej, men alltså det är bara, jag vet faktiskt inte riktigt vad, jag ska, vad jag ska säga. För jag, hade sett, jag hade läst den här någon Vattenrengöringsartikel någonstans. hade jag läst okay. Och, och så tänkte jag så vad i helvete liksom. När, när jag såg den här filmen, och den här jävla kaxiga borgmästaren, och så jag att det kostar 1,4 <laughs> miljoner <skratt> euro. Liksom. Jag bara, vad fan då 1,4? Det kostar det ju på riktigt, liksom. Jag. <skratt> <skratt> vad fan det är det för dumheter? Liksom. Ja. Och, och sen kollade jag filmen. <laughs> och vad, vadå, med den självbefruktande? De genmanipulerade alltså. Ska vi hamna i Umeå, tänkte jag. Jo, alltså efter att alltså, först jag bara såg filmen så utan liksom man bara. Herregud, vilken kass film och sen, liksom bara, bara, och, herregud, och sen läste jag den här artikeln och då började du koppla ihop både här och det här ja. och Jag kollade också filmen. Filmen är alltså gjord i år. Ja, 2024. ja, och, och det här gäller nu tiden som vi befinner oss i just nu före OS alltså. Ja, och Ian har ju den tagningen som man också måste ha i det här som jag. Eh, ja, vad ska man säga? Kan det handla om? Kan det vara lånehajar alltså? Ja, <laughs> got the lone shark blues. <skratt> <skratt> Rory Gallagher, det. Lone shark blues. Ja, men jag tyckte det såg ut som vita, alltså. Det var alltså som mack och haj. Ja, ja, de sa ja. ju det. Det blev ju en ny ras i filmen. Den hade utvecklats. Ja, det vet man ju inte hur fort den kan växa genmanipulerat. Nej. Men det är, det är klart, det är det, det är det enda djuret de aldrig skulle ge sig på då. Ja, men så. Mm. Mm. Troligtvis. Topprovdjuret liksom till sjöss liksom nästan. Ja. Ja, ja, det. ja det där är speciellt alltså och, och... Mm. verkligen udda. Ja, udda är Ja, och man vet inte vad det är. så löjligt så det är inte klokt alltså. Men samtidigt ska man ju inte förringa då liksom vad... Jag menar, hade man i dag, dagens läge sett det här med 9-Elever, de skriker lugna ur sig på en minut och sen har man inte sagt att det är idiot som inte fattar vad. Ja. Mm. Och, och som sagt Vad finns under floden? Hur mycket är det? Hur stort är det? Kan det vara mer än vad de har talat om? Kan det, finns det katakomber? Så, Paris. Ja. ja. Och, och, mm. Det där var en mycket speciell grej alltså, tycker jag. Ja. Vi kommer nog få höra mer om det där misstänkte. Ja det har att göra med OS alltså, det lär vi få höra mer ja, om. Det, det skulle jag säga. Va? och Paris och, ja. och så. Jag vet det var någon som sa att Keep an eye on the water. Eller? Ja. The water ja precis. Och, alltså. Märkliga tider att leva i. Intressant. Ja. ja. Mm. Mm. Verkligen. Och eh, ja... VD för BT Kemi satt och drack sin egen förorenade smörja i direktsändning. Bada makaronen tycker Owe Ja. Jag vet inte. Vad man ska säga. Det är klart att det, om det blir något jävla stök där då så. Ja, då, det här är ju mm. efter valet alltså. Hur fan har ni ja. kommit på idén att och, och trycka in ett val? I, I, när man, i, man har är OS i ja. Paris liksom. Helt sådär bara apropå. Men det känns ju som man lägger upp det här för att det ska bli stökigt. Tycker du det? Ja. Jag gör faktiskt det, okay. det. Men jag kan ju få fel. Och sen, det kan du ha. Det blir lite ut och <laughs> Men in det är här. inte helt säkert. Äh, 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 äh. Jag, jag, jag såg ju att Öbe blev ju öbe där, så. Ja. Mm. du Drottning Margareta av Danmark där står med sin morfar då, till, till vänster på den här bilden. Och morfar är alltså svensk kung. Det sitter ju ihop i, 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 i jävla grötande alltså. Ja, det är la Det var land han som var kung innan uh, han vi har nu blev kung va? Ja, just det. Mm. Det är så ja. Mm. Han är gammal jag tycker jag känner Från enkronan va, om inte annat så ja. en ja. profil. No. <laughs> ja. Ja. Mm. Allt var ju ändå väldigt trassligt efter Vegurra. Och, och, och Han blev ju inte ens krönt Alltså så var det där med Axel Munthe också. Mm. Ja. Och, och Gustaf den, den femte han, ja, han ringde ju till eh, Torsten Hothin när kronan blev tung. Ja. Så kan det gå. Mm. Det där var ju konstigt. Det var konstigt. Ja. Tänk om det visar sig att hela, allt det här bara spricker och rasar samman. På grund av den lilla fadäsen. Det hade varit något att uppleva det. Då. Inte skulle de ha kunnat tagit reda på det att det är så? Nej, nej, nej. Det finns nee. ingen sån, någon tillgång till någon teknik som nee. kan avgöra det. Alltså. Mm. Nej, Samtidigt som det här spektaklet då med stormaktstiden pågår då, så den 9 juni 1972 föddes reformatorn sa Peter i Tyskland och han kännetecknades Enligt ryska uppgifter av mod, hög effektivitet, chefsbegåvning och framsynthet. Chefsbegåvning är ett ganska fint uttryck för det har ingenting med ledarskap att göra. På det Nej sätt. det har det ju inte. Chef och ledare är två olika ord. Mm, mm. Men, men, men man bör ha lite ledarskapsförmåga om man ska ha någon chefsbegåvning. Annars blir det bara kalankar Det då blir det Göran Persson modell alltså. mm. Ja, så kan mm. man väl uttrycka det. Ja, och som sagt, eh, ja, han var väl det som förde Ryssland till att bli en stormakt då. Och ja, vad ska vi säga? Man hade ju ett problem där att man inte kom åt Östersjöns stränder och då måste man komma åt för att kunna hålla på med export och import, alltså handel. Så är det. Ja. Men vet du nu måste jag gå och länsa förpiken. Hälsa! Alltså. Ja. Ska höra. ja. Mm. kan prata lite om vem som vågar vara Trumps VP. Ja det kan jag. Mm. <laughs> Lycka till! Hälsa! Det kommer gå strålande, jag vet det. Ja, och det här är naturligtvis en tid som är otroligt bra att känna till i dagens läge med oss vad som kommer. Vem gjorde vad och varför? För Den här Sarfamiljen eller så att säga, de som i alla fall regerade på pappret... Hur det var i verkligheten vet vi aldrig, riktigt men det är klart att det fanns ju handelsintressen redan då, sedan tidigare, så att säga, med ruser och annat inblandade. De förstod ju vikten av att inte synas för att undvika att bli måltavlor enkla måltavlor, konkurrera, från konkurrerande ekonomiska intressen. De var liksom inte dumma, man skyltar inte med pengar på den tiden. Det är liksom sentida vulgariteter. Det visar ju, när det är så, då visar det att nu är det som på väg att ta slut. Så billiga poäng kan man inte ta liksom. De här människorna, de visar sig på den tiden förmodligen inte ens ute bland vanligt folk. Det finns ju hur många sådana äventyrs, historiska äventyrsfilmer som helst där, ja, prinsen eller prinsessan ränner på byn, liksom, så där, och blir inblandad i äventyrligheter i främmande länder och, och så vidare. Mm. Det är ju liksom någon form av standard. Och eh, ja... Märta Louise av Sverige gifte sig med Olav i Norge. Det här är ju liksom lite konstigt, allt det här, att det sitter så intimt kopplat, alltså. Mm-hmm. Mm. Som sagt. Uh, mm. Ja. Det är många som, som undrar hur det här förhåller sig nu och det, det är ju bra det alltså. Och jag vet inte. Det har gått nio år sedan och vem vill våga bli då? Trumps vicepresident tyckte ju Conny jag skulle prata om, så jag håller på det och pratar om det nu istället. Eh, Nio år har gått sedan Donald Trump tog rulltrappan ner i Trump Tower ned eh, sommaren 15 för att annonsera sin presidentkandidatur. En egenskap som hos honom har blivit tydlig sedan dess. Han värderar lojalitet över det mesta annat. Och, och som sagt, eh, ja, vad skulle han annars göra? Jo, vem fan uppskattar inte lojalitet? Mer än blod, han. Gör det, blod gör det till släkt, lojalitet gör det till familj. Ja, det ska man alltid fråga sig till mm. varför man är lojal till någonting. Det är... Mike, uh, Mike Pence var lojal, obrottsligt som en snäll hund tills han plötsligt inte var det längre. I alla fall inte i allas ögon då, lägger vi till. Mm. Ja. Efter att uh, Trumps anhängare stormade kongressen i januari 2021 Men problemet var att det var ju inte Trumps anhängare. Så... Men han kanske, mm. Vänta. Uh, han kanske var lojal ändå då alltså och hota med att hänga Pence. Där gick gränsen för Erik Bergin i Svenska Dagbladet. Fallet Pence visar vad lojalitet är värd för en kommande, kommande, möjligt kommande president Trump på 2.0. Men storm, stormningen kan tvinga vicepresidentkandidater till viss eftertanke. Händelsen exemplifierar vad en vicepresident under ledning kan behöva acceptera och hantera i dagens polariserade USA där republikanska politikers värde avgörs av hur långt de är beredda att gå för att försvara sin ledare. Alternativa verklighet, vad som än händer. Ja, men man kan väl säga så här. Om han har en större och, och bättre förståelse för bilden av verkligheten. Sitter mm. på ett större informationsunderlag. Ska man då tänka på sin egen snöda nytta ändå? alltså? Han verkar tycka det, skribenten. Det verkar lite konstigt nästan. Mm. Jag ska inte säga att han verkar imbecill men inte långt ifrån i alla fall. Ja. Han kanske är stacklad. Då behöver han inte vara så imbecill. Nej, så kan det nog vara. Ja. Skulle det kunna vara så. Ja. Annars är han ju faktiskt. Ja. ja. <laughs> mm. Du de där uh, konstiga djuren där. Uh, uh, sjökatter. Som vilar på ett amerikanskt slagskepp. Till att börja med så är amerikanska slagskepp inte bull i någon stor utsträckning i alla fall. Nä. Inte i någon stor utsträckning kanske, men det finns ju någon som har det. det, det. Ja, men i, alltså, naturligtvis så alltså, hangarfartyg och massa sånt där. Liksom. Men, mm. men jag tror inte slagskeppen hade något så mycket av Möjligtvis Möjligtvis någonting de någon kan ramma andra med. Men... Ja, <laughs> ja, ja. En jävla skum bild Hur ja, ja. fan det kom de ja. upp där? Alltså. Hur fan kom de upp där? För det första är det inte katter det är, det är sälar. Och så ja. fort jag såg det så tänkte jag naturligtvis på Navy Seals. Det. Ja, det, det är ju inte utan att man faktiskt gör det. Ja. Men det är möjligt att, att, att hon låg lägre och så klättrade de upp. Det och Men när hon... så dömde de tankar och ja, de låg kvar och då. Det, Ja, eller hur liksom. Mm. Och, och, man kanske som Niklas säger kanske sällan har intresse för bulbar. Det finns ju andra bulbar här i världen som har ställt till det i olika sammanhang. Det gör det. Mm. Det är klart. Rambulbar. Ja, det finns både rammar och bulbar och Estonia och, och sånt där. Alltså. Mm. Det är nästan ut som Seal Team Six där. Ja, det kan man... Jag vet inte. Det är svårt mm. att... Det var inte bara jag som tänkte på Navy Seals. När man... Nej, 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 nej. nej. Ja. Det jävla udda bild. Det är helt säkert att de kommer fan inte upp där om bulben ligger så högt ovanför ytan. Nej nej, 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 nej. Det är som sagt att hon kliver på när någon ligger lägre ner och så ligger de kvar där. med som reser sig kanske. Ja. ja, jag vet inte. Nej, inte jag Det står ju också att det är en sällsynt bild på. Mm. Sjukt. Ja. ja, det är Seecat. Uh -huh. Jag har aldrig, ja, aldrig fanns det, det fanns det ju en katamaran som hette sikat. Ja, visst. För vi fann i Göteborg ja, Stena Ja, det fanns det också. Men det fanns en segelbåt. En liten alltså. Segelbåt. Aha. Katamaran alltså. Okej. Okay. Uh, annars gjorde det det. Annars jordlas, det var Stenas första katamaraner tror jag. Hette inte någon Jag har för Jo, det kanske var det också. På... Jag, ja. får med. jag får kolla upp det i så fall. Alltså. Ja. Så svära på. Nej, det där med stenar, det, det ligger du för långt för. så det orkar jag inte ens börja med. Jag försöker underlätta. För... Med... Ja, ja, för din pappa jobbar där. <laughs> typ. ja, ja. Han började <laughs> faktiskt på Sesslanlinjen. Ah. <laughs> han hade ju cyklat långt innan han började. Men så, ja, så hamnade han på Sessan och, aha, och sen tog vi stenar aha. över Sessan. Aha. Och det, det, det tyckte han inte om, det kommer jag ihåg. Det var för jävla dåligt. Men han stannade till på ja. Men sen de har ju mera färja. Han var ju mycket på dykarfartyg eller när nere i Mexikanska gulfen. Där låg han vi ute vid oljeriggarna. Dykaren. Mm. Ja fantastiskt. Du brittiska kronan är som har lite i farten här. Och... Jag vet inte vad man ska säga. Byggde sin förmögenhet på slavhandel och opiumhandel och stal andra människors länder. Till skillnad från Leopold och alla andra kungar. Ja det var en jävla lirare det där. Leopold? Ja. Någon speciell måste Det kan man säga, säga alltså. Och, och kung Charles vädjar till prins Harry att sluta läcka. Ja, jag vet inte. Man får det är... att köpa en packning. Ja, det är det, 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 ja, konstigt alltså. Mm. Och Christer Larsson, oj, snart kommer Kung Kalle gå ut med en Harry en oäkting kanske. Det tror jag inte han kommer gå ut med frivilligt i alla fall. Det men det här det är ju lite roligt. Kung Charles har ju privata samtal med prins Harry vädjat om att han ska sluta läcka familjeheter. Och det är privata det? samtal. med Harry som läckte det med! <laughs> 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 ja. Ja, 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 jag vet det fan alltså. Och, och man kan inte skä sluta skämta tydligen om, om Greta Thunberg som ska göra sig löjlig. Nej, det är trofän. fan det är. Det går ju inte att ta en allvar. Det har Nej. Gjort. Nej. Och då finns det bara ett alternativ kvar. Ja. ja. Eller det mm. det finns landare andra. Du kan ju skälla på dem också. Men Då får man välja själv. Jag föredrar att skämta. Ja. Och, och det är Soros som betalar allting då när det gäller Greta Thunberg säger då. Någon här och jag, jag vet inte vad man ska säga om de här som håller på på det här viset. Nej. Mm. Det, det är som det är liksom. Ja mm. och, och IDF har i alla fall tagit eh, kontrollen över Rafa då. Ja, de säger det. Mm. Ja då. Faktiskt. Och är det så så är det väl väldigt tråkigt för Hamas antar jag. Och Oklahoma kommer inte. WHO godkänna sig. Nej, nej, både det och FN. De, de, ja, de, nej. De, de kan komma med sina jävla mandat. Det kommer att ja. och klara och skiter och kör sina statslagar. Ja. Och det gör de nog fan helt rätt i. Och det är ju inte helt omöjligt att de kan bli en föregångare och inspiration mm. till andra. Kanske det vet man ju mm. Och Sen kommer det här klippet med Jimmie Åkesson där och, och ja, det är han som har delat det där klippet då med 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 syrakuken. Ja. Okej, okay, ja, jag tittar aldrig på det. Det är det sista där men det är jävla gapet. Men alltså det, fan kommer man på att dela något där? Man, alltså ingen kan ju... Där... Det kommer man bara på om man motverkar detta efter en noga uträknad plan. Ja men liksom så ja, precis. Alltså. <laughs> då kommer man på ja, så ja. Annars är det svårt att det. Ja. Mm. Och, och sen kommer det då föräldrarna till ärkehertigen Frans Ferdinand som blev mördad där. Och. Ja, så drog första världskriget, ja. eller andra världskriget. Ja. Det verkar som de om det här lilla gänget då är inblandade i precis allting. Då som någon form av ja, staffagefigur eller marionett eller hur man nu vill. Någonting man ska titta på liksom här uppe och förhålla sig till då. Mm. Distraktionsmoment. Ja men det kan man säga. Mm. Wallenberg skötte utrikespolitiken och, och Gustav V. Ja. Sprang till banken och ja, satte du... in pengar när nej. det behövdes. Ja, men, det var, den nej det var Oscar II. Nej det var ja. Ja men, ja men i alla fall samma. Han det, hade det. gjort det om han ja, hade ja. mm. Om Wallenberg sagt det alltså. Ja. ja. Det här är ju lite konstigt alltså. Det var affärer och allting där och då skandalen och... Det är många år sedan vi satt och höll på med det där och förfasades över att polismyndigheten köpte upp hela den här jävla upplagan och låste in den i av en bok då. Ja, av Kane, här på polishuset på Kungsholmen i källaren. <laughs> helt, ja, det... helt seriöst liksom. Det är superseriöst <laughs> det här alltså. Det här landet är speciellt allt Ja man... men eller hur. Det, det är bara mm. så alltså. Ja. Faktiskt. Ja. Och, och sen det kommer Det kommer, det, det kommer bli historierevision. Ja inte minst hela 1900-talet. Ja. Det, men inte och, och på för det den temat den här... kommer då bilden på Gustav V 50 ung tappning då. Tissa, ja, ja, tillsammans med fästmön prinsessan Victoria av Baden. Mm. Mm. Ja Men han fick ju ringa till Torsten istället när det begav sig. sen Ja, det fick han. Ja. Att... Nej, Faktiskt. Kronan blev för tung. Mm, ja. Ja. Mm. Och, och förhör med ja, Daniel Ek där, Spotify. Mm. Ja. Ja, Det är ska man säga, han, han sitter och argumenterar för att min, min tjänst ger ju artisten mm. en möjlighet att leva på detta. Och så får han tillbaka liksom okej, okay, snitt, snittat 12 dollar i månaden. Oh. <laughs> oh. Jävla ja, helt tajas. Tajas. Och, och sen den här nyaste nya, eller senaste eh, rökstenen där. Den tycker jag var faktiskt knöt ihop allt jättebra. Ja, alltså. och det, är, ah, det är konstigt att den kommer här nu och lite hopknytningsgrejer. Ah, ah. Ja, det där, det där är väldigt bra gjort. Alltså. Och, och Ryssland det är utfärdar och... arresteringsorder mot Julia Tymosjenko där. Tänk mm, tänkte de ja, satt i högklackat i rullstolen där. Det är lite fräckt ändå. <laughs> <laughs> ja, man har inte högklackat på sig när man åker runt ah, i rullstol. Ah. När Demokraterna vill ha bort Biden och han väger att flytta på så och, och Pence inte returnerade elektorsrösten alltså. Mm. Och då blev han ju hjälte bland alla demokrater. I det här läget är han en sådär lagom hjälte antar jag. det var alltså att Både han och Donald Trump var överens om att Joe Biden måste sättas dit för det här folkbildningsprojektet måste äga rum. Det har aldrig varit frågan om någonting annat. Sen är vi då i, i, i kraft av vår, vad ska vi säga, inte naivitet ska vi inte säga, men vår, ja vi ska väl säga som det är lättja eller vad vi ska kalla det för då. Vi har inte hoppats på att det ska bli jättemycket mer arbete har vi önskar oss hela tiden. <laughs> ja, men om man inte gör det så börjar man alltså. <laughs> det, det är bara det som håller igång. Ja. Man bara, Nej, men det här är nog inte ja. så lång tid ändå. Det här fattar fattas också. Mm. Liksom, Nej, det där, det, ja, men visst, man måste ju lura sig själv lite grann. Alltså. Ja. Om och, och, och man tittar då på den här Christoffer Miller då. då som alltså blev försvarsminister då, eh, storleksordningen inte en vecka ens efter valet 2020. Mm. och Han var det i januari 2021. Eh, 20 januari 21 när, när Johan Ja, det var en, sånt, en, kort, en kort men intensiv period. Ja, det kan man, man säga. Och det kan man väl säga, om man inte har eh, greppat riktigt att militären tog över forever i och med det då. Ja, men så ungefär. Det, ja. man det, det, nu, att någon, någon part satte någon på en väldigt viktig plats där under en kritisk tidpunkt. Och när det händer då, då mm, och, och det här kryper upp nu och herr talman, det sista numret går, eller vad vi ska kalla det för avsnittet då, och det heter den slutgiltiga lösningen. Mm. Ja, då vet man ju inte riktigt. Nej, det gör man ju inte som ingen säger rätt ut. Men man har ju en del att fundera Ja. Oh, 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 oh. Det finns ju material att tänka över. Mm. Och Saudiarabiens centralbank ansluter sig till Embridge-projektet, ett gränsöverskridande experiment med centralbanks digitala valutor. Ja, för internationell handel. Ja, da, och, och, innan man börjar stucka och pusta och stöna här nu, så ska jag säga så här, som en fullvärdig deltagare sa sveitsiska banken för internationella uppgörelser. Det är alltså den sveitsiska banken för internationella uppgörelser, Bank of International Settlements. Alltså. Och, och, då kan man ju säga så här, då kan man säga att då är de alltså klara med ett clearingsystem där respektive lands valuta finns integrerat. Så är det också. Alltså de Den gränsöverskridande handeln kommer kläras genom det här systemet. Det är ju så. Mm. Och, och ja, sen kommer ju alltså massor med, med, med idéer om vad hur rika och förmögna vi ska bli allihopa och så vidare. Men jag tror inte riktigt så vi ska se på det här. Se på det här alltså så. Vi ska se det här som folkbildning. Det börjar i den ändan. Så bra folkbildning vi klarar av, så bra kommer samhället att bli. ja men så är det. En annan sak man kan lägga till när det gäller Saudiarabien här nu det är ju att det där kontraktet de har med USA om att sälja sin olja i dollar, det gick ut i om det är idag eller igår. Ja. Och de förnyar det inte. Nej. Och de har ju en och annan statsobligation. Faktum är att det är ju ingen som liksom vet många hur många de har. För de är med, <laughs> de som inte behöver redovisa statligt. innehavet. Och Men inte skulle väl privatkontrollerade Fed New York se till att fuska? Nej. Nej. Nej nej. nej, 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 nej. Så är det. Och nu Så. går de alltså med i Brics då och det här samarbetet. Ja, ja, ja precis. Det är som det är. Vi kan ju också då bara för, för formens skull så konstatera att det finns ett klipp där Putin och Mohammed bin Salman ger high five. Mm. <laughs> ja. Men inget är planerat. Nej, och Mikael som blir ny ÖB för Försvarsmakten och eh, som jag sa från början han, han liksom det, det är lite annan modell alltså. Vi har inte så Man många. Jag hoppas verkligen. Ja. Det måste må det nu. Ja, det måste det vara. Så. Och sen, han säger ju en jävla bra sak. Nu ska vi se om jag hittar. Jo, oh, här är den. Mm. Han säger så han, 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 han tillträdde den första oktober. Jag kommer göra allt för att stödja ÖB Mikael Bydén in i kaklet fram till dess. Det är ett direkt citat alltså från mm. artikeln. Ja, men okay. och, och när tillträdde han sa du? Det var... Första oktober ska han tillträda. Ja. En månad innan. En, en månad i amerikanska valet, ja precis. Ja. <laughs> Och då ska han ha lutsat in hela vägen in i, in i kaklet. kaklet. Det kan ja. man, tänka. Här, ja, det det kan man tänka sig. Det kan man tänka sig, ja faktiskt. Det måste jag säga. Och nu vill jag faktiskt se en vettig svensk människa på den positionen. Kanske har vi det här. Ja. Jag hoppas det. Ja. Ja, och de tog väl fasta på att jag lyckades lägga med konststycket för länge sedan lägga upp en film där Mikael Claesson höll tal inför ett gäng höjdare. Ja, det, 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 det är ju så. Mm. Det gäller ju att se detaljerna i de här sammanhangen också. Så är det ju. Hålla i ordning på en del folk helt enkelt. Ja, Men inte så. Jag, jag menar hur, hur många lämpliga kandidater i det här landet finns det till den posten? Och ni kan inte dralla honom. Ja och han är dessutom frimurare förstår du. Ooh, nu jag det så här. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Även nu... Det är nog bra det här. Ja. Faktiskt. Ja, nu, nu, alltså, jag, jag, jag tycker lite grann så här smaklöst när man inte kan man liksom bara hålla näbben stängd nu ändå och, och, och liksom acceptera att det var inte som man trodde liksom. och, och hålla på att sprattla och fäkta i... Ja, det ser nej, jag lite, det trist, det ser lite ut alltså. trist ut alltså. ja, det ser lite dumt ut helt Ja, helt men så kanske. Mm. Mm. Ja. Men det är klart, jag vet inte, har man aldrig gjort annat i sitt liv så det är svårt att bryta gamla vanor. Ja. Nej jag vet inte heller. Jag, bara, jag har konstaterat att det verkar lite speciellt just nu. Eljest alltså. just nu. Mm. Mm. Ja med det kära konu och kära tittare så får vi nog anse att vi har kommit varvet runt och det blev lite långt. Men, eh, det fanns lite att ta i en sån här helg. Jag tror att den här veckan kommer att bli någonting helt annorlunda. Ja, I hästväg alltså. Icke skåda given häst i munnen kan man säga men ja. Äh, man. Men här ska fan kolla sig hästmunnar. Ja det precis. Är Exakt så är det. Ja. Så ja kära vänner med det så önskar vi er en vidare fin måndag och måndagkväll så hörs då, vi det. alltså senast på onsdag. Mm -hmm. och tack för att ni finns. Ja, trevlig kväll. chap yep.